Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon och varmt välkomna till fotbollsmorgon nummer 201. Nu har vi passerat 200, så nu går vi mot 300 avsnitt. Det är nästa milstolpe i fotbollsmorgons historia. Vi hade ett trevligt avsnitt 200 igår, många olika gäster, och vi hade Bosse Andersson som tittade förbi ungefär en minut, och han sa då att fan, jag är på väg ner till Göteborg, måste börja vinna nu. Eller på väg ner till Häcken, sa han ju. Men så blev det inte, Fabbe. Nej. Nej. Och, ska vi inte prata om? Vi ska prata om det, men inte nu. Vi väntar lite med det. Men annars då, Fabbe, hur mår du? Bra, tycker jag. Inga konstigheter. Skönt. Ja. Du är stabil. Ja, det skulle jag säga. Är du det? Du ser fräsch ut. Ja. Det har du gjort nu 2 veckor. Det var sån där balkongveckan du tog. Men nu börjar du tappa. Ja. Och sen man kom hem från Asien. Hela allen solbränna försvann på planet hem. Mm. Ja, exakt, då kom du hem typ blek och spritfett, ska jag nästan säga. Ja. Det var en annan fråga. Ja. Jag kände på. Nej, så farligt var det inte. Hur länge var du själv när du reste runt i Australien? Nästan 2 månader. Så en kraka i 2 månader. Nej, du vet. Reste runt. Ja. Ja, nej, men det är läckert. Det var härligt att få dina bilder som du skickade vissa kvällar när du satt med så här. Ibland kunde det var någon gammal gubbe som du satt och drack bira med och pratade fotboll typ, som inte kunde så mycket fotboll, så det var lite så här, inte världens bästa samtal kanske, men det verkade ha varit trevligt. Ja, det var trevligt. Ja. Goda minnen. Ja, härligt. Torsdagar brukar ju innebära Niklas Nemi, men han kunde tyvärr inte delta idag då. Så då har vi med oss Viktor Enberg istället i studion. Härligt. Mm. Kul. Riktig så här in-house budgetproduktion från oss idag. Alla tre från liksom... Ja, från egna leden. Det var efter avsnitt 200. Så nu blir det. Det här är som att det är liksom ligacupen. Ja. Det roteras. Ja, verkligen. Det är Carabao Cup idag i fotbollsmorgon. Men... Hade inte råd med Nemi längre. Nej, precis. Allt gick åt avsnitt 200. Ja. Ja, men jag tror att vi kommer göra det rätt bra ändå. Vi ska ju prata med Adam Ståhl idag. Det ska bli kul. Ja. Ja. De höll ju nollan mot AIK igår, Mjällby. Och ja, de fick ju med sig en poäng, men kanske inte deras främsta match offensivt i alla fall. Hände ju stort sett ingenting, så vi får prata med Adam om det. Och så ska vi ju ringa upp Niklas Andersson alldeles strax, som är komiker, men också fotbollsintresserad och Liverpool-supporter. Och så ska vi ju även ringa upp Mikael Stare vid 8:30. Mm. När vi då ska prata mer allsvenskan. Lite om matcherna igår då, men även de som ska spelas ikväll. Och sen kommer Myggan, och då är det speltips dags. Och då ska vi även prata lite mer om Djurgården, tänker jag. Eftersom Myggan är Djurgårdssupporter också. Mm. Har du hans tankar? Och dina. Finns inte så mycket mer att säga. Jo, det finns det väl. Det är nya, 90 nya minuter igår som vi kan bearbeta. Ja. Ja, så att även om det finns liknande mönster, så ska vi försöka bryta ner det. Men så det kommer bli ett jätteroligt program idag igen, såklart. Och vi ska börja med att påminna om det som jag berättade igår då. Att nu finns det ju en eftersnacksgrupp på Facebook för fotbollsmorgons del. Och man hittar in genom att söka på fotbollsmorgon, det gemensamma boendet, vilket ju han spelar på tavlan bakom. Magnus Hedmans bostadssökande tillsammans med kärleken Karin Ahl, som skedde efter att tatueringen på nya partners ansikte då hade... Ny gamla partner, för att vi ska vara korrekta. Ja, okej. Okay. Ny gamla. Ja. Okay. Ja, exakt. Vi hade ju Martin Melin här i måndags, han sa ju också, vi frågade honom, som han är ju kompis med Hedman, att de går ju ändå way back, men de hade ju typ gjort slut och så blev de tillsammans igen, och då skaffade han tatueringen, och sen skulle de leta gemensamt boende. Var det något, var det liksom groundbreaking news eller?
Att de var tillsammans? Nej, att det var nygammalt den relationen. Jag minns inte. Men man har ändå vetat om det, tror jag. Okay, okay. Så det var ju inte så att, alltså, på något sätt till Magnus försvar. Att han, alltså, de hade ju ändå varit tillsammans. De hade ju känt det ändå varandra. Okay. Men alltså, det är fortfarande, alltså, en annorlunda prioritering, såklart. Men ja, det var inte som att de så hade träffats några gånger. Nej. Bara. Ja, men det small till i den där gruppen igår i alla fall. Gjorde många det? Som gick med. Ja. Kul. Ja, men vi är uppe på tresiffrigt i alla fall. Bra. Mm. Så gå in på Facebook, sök på fotbollsmorgon _ det gemensamma boendet. Där kan man diskutera avsnitten tillsammans med resten av fotbollsmorgonfamiljen. Man kan dela med sig av kul kuriosa och tipsa redaktionen om ämnen, gäster eller teman. Och det krav vi har, det är ju att man håller en god ton mot varandra och även deltagarna i programmet. Nej, inte mot varandra utan mot oss. Det är det viktigt. Har du gått med? Jag kollade schemat och såg att det fanns där. Jag vet inte om jag har kommit in den, för man var tvungen att fråga. Mm. Ja, bra, då har du accepterat den. Ja, man måste ju ansöka. Ansöka, exakt. Släpp inte igenom vem som helst. Nej. Jag är ju väldigt förvånad över att du blev godkänd faktiskt. Jaha. Det ska ju nog skriva lite. Starta lite andra konton också. Ja. Men vi brukar ju prata lite temadagar här i fotbollsmorgon också. Och här står det att jag inte får säga det här. För att det är löjligt uttryck då. Men idag så är det ju Star Wars-dagen. Lek då. May the fourth be with you. Mm. Alltså 4 maj. Ja, Star Wars. Relation till Star Wars, Victor? Inte sett en film. Du har inte sett en film? Nej. Inte en enda? Nej. Inte är det medvetet aktivt? Nej, alltså verkligen inte. Men jag vet inte, jag antar att ni har ju sett dem. Det låter ju så på dig i alla fall. Jag drog igenom dem en gång för kanske 10 år sedan. Ja, nej, jag vet inte. Alltså, jag växte inte upp med dem på samma sätt som jag tror att du gjorde kanske. Ja, nej, men min relation till Star Wars är stark. Ja. Jag gillar Star Wars, dock inte... Jag tror jag bara sett 2 av de senaste filmerna. De gamla har ju betat av kanske 10-tal gånger. Alltså senaste, är det för det kom väl någon för något år sedan? Va? Ja, men exakt. Alltså, jag menar, den första av de nya kom väl 2015. Och den såg jag ju. Och sen har det kommit några till. Men jag menar de innan. När du säger nya, är det då med... heter den Adam Driver som är skådis? Exakt, exakt. Och sen innan dess var det ju början av 2000-talet, de 3 episoderna kom. Ja. Och sen är det de innan dess, 70-80-talet. Så, ja. Men de här nya, sen typ 2015 och framåt då, de liksom, räknas de in i hela, de räknas ja. In i hela berättelsen egentligen? Ja, det är väl, ja, exakt. Det känns ju fel på något sätt. Ja, men det är dåligt att tro, men de gamla filmerna är jättebra. Och sen är Star Wars generellt coolt liksom. Det är ju Stjärnornas krig. Ja, men det är ju häftigt. Vem är din favorit? Nej, men jag är jag vet, Obi-Wan. Okej. Okay. Vem är din då? Heter han Yoda? Ja, han, jag tror det. Ja. Att det är min? Nej, jag bara droppar den till som... Jag kan, min relation är inte riktigt stark för att välja ut en favorit. Men har du någon? Ja, men Boba Fett är ju mäktig. Boba Fett? Det är han som flyger och roboten. Okej. Okay. Ingen aning. Ja. Just det. Mm. Ja, nej, vi kanske ska släppa Star Wars för det känns inte så. Kan man dra någon? Mace Windu var ju cool också med sitt lila lasersvärd. Vad heter han? Mace Windu. Det var ju Samuel Jackson som spelade. Just det. Mm. Ja, det var mäktigt. Men kan man dra någon parallell till Star Wars? Alltså finns det, fotbollsparallell? Någon parallell, vad säger jag? Okej, okay. Alltså kan man koppla det till fotboll på något sätt? Konstigt, den där karaktären heter Boba Fett. Det passar inte in på den där karaktären. Fotbollsmässigt, jag vet inte. Kan man? Det är ju har gjort det Star Wars-tifon och sånt där, tror jag. I Sverige? Nej, men ja, säkert någon gång, men i fotbollsvärlden. Så det är ju, alltså, för mig är Star Wars jävligt mycket fotboll i alla fall. Det är det. Gick inte Brommapojkarna in till Star Wars-låten? Ja, den är också 10 av 10. Jag tror vi måste ringa upp någon. Jag tror... Ja, exakt, alltså jag menar Star Wars är för mig fotboll. Och som du hör Star Wars idag, då tänker du direkt på fotboll, gör du det? Det har ju sina kopplingar. Jo, men alltså... Det där är alltså, vi ser till exempel tifo från Rennes ser ut som då. Och det ska Sofia som har några Star Wars-tifon
framgår inte varför de har Star Wars tifon, men. Mm. Men jag vet inte om vi kan kolla upp det, men jag tror fan att BP, jag vet inte om de har kör fortfarande, men någon vända i Allsvenskan gick in till Star Wars. De gick in där. Jag tror det. Ja. Men jag kan ha drömt. Apropå BP, jag måste bara få säga en liten detalj som jag märkte igår. Alltså jag kan tänka mig att ja, men nu när de är uppe i Allsvenskan och sådär, folk, ja, men ni känner ju till att man, om man är ändå, jag kan inte riktigt kriterierna för att bli, alltså, vara verifierad på Instagram, den blå pluppen. Men jag tror det har i alla fall ändrats. Twitter har ju nu, det har ju ändrats på Twitter. Nu måste du typ ansöka och betala för att ha den blå pluppen. För det var ju någon vecka sedan som allas blå, de, man såg de som inte betalas, deras pluppar försvann. Ja. Alltså många fotbollslag. Och så jag tror inte allsvenska lagen typ har skaffat pluppen. Nej, igen. Jag tror till exempel att AIK inte har det. Nej, exakt. För du, ja, förut hade du den för att du, ja, men måste väl uppnå något visst kriterie helt enkelt för att vara offentlig. Men i alla fall, på Instagram tror jag det fortfarande är så då ändå att du, det funkar som Twitter gjorde förut. Jag tror inte på samma grej du ska betala och ansöka. Men någon som hade skaffat sig en blå plupp igår som jag noterade, vet du vem det var? Samuel Lidsholm. Ja, snyggt. Mm. Han har gått och skaffa sig. Vad hände? Han är ju för stor för oss nu. Ja, han är ju det. Jag var tvungen att skriva till honom direkt. För man kan göra så här på Twitter också, har jag märkt. Ja, men alltså Twitter, det var det, alltså förut var ju Twitter att du också, det är bara, ja, om du är offentlig. Nu är det ju så att du måste pröjsa för det. Så du kan, vem som helst kan skaffa en blå plupp nu. Men vad vinner man på det? Att man syns då mer? Eller att man... Jag vet inte om du vinner någonting alls på det. Det är väl lite status för vissa kanske. Ja, och Leach känns ut som en riktig fotbollsspelare. Ja, ja, exakt. Ja. Det är nästa steg ganska här. Nästa steg ganska här var inte att gå från BP till en större klubb. Nej, det var en blå plupp. Ja, allsvenskan och blå pluppen. Absolut. Men du menar att Star Wars är fotboll för dig? Nej, men det har sina kopplingar så. Ja. Sen är ju Star Wars, nu har det blivit väldigt mycket filmfokus här, men Star Wars är ju så mycket mer än så. Ja. Just det. Mm. Det är ju en livsstil för många. Ja, vi får se om vi kan kolla på det där med BP Kimmars låt. Vi ska ta och prata med vår första gäst för dagen. Kanske det ska vara genomgående tema relation till Star Wars. Vi kan fråga det i alla fall. Kan vi ju fråga. Ja. Vi ska prata med komikern, golfaren, Liverpool-supporten och poddaren Niklas Andersson. Välkommen till Fotbollsmorgon, och vad har du för relation till Star Wars? Liten. Jag vet inte i vilken ordning filmerna är och sådana saker. De ändrar på det, va? Och sånt. Jag har noll koll. Jag vet inte vilka jag har sett heller. Det känns så väldigt vanligt. Ingen vet riktigt vilken ordning man ska kolla på. Det är en av få filmer som har en märklig ordning. Att 4, 5 och 6 kommer först. Sen kommer 1, 2 och 3. Har inte Sagan om ringen fått det nu efter Hobbit-filmerna kom? Att det är ändå lite osäkert. Som att det utspelar ju sig långt innan Sagan om ringen. Så om man ska börja nu vet man inte riktigt vilken ordning man ska. Ja. Skitsamma. Ja, men Niklas, till att börja med då, du har ju startat en podd då, fotbollspodd mellan raderna tillsammans med Erik Bäckrud och komikern och Arsenal-supporten Anders Jansson. Berätta lite om podden. Ja, det är egentligen, jag tror att det är något slags välgörenhetsprojekt som vi gör för Anders, tror jag. Det är han som har tagit initiativet till den. Okay. Stora Arsenal-supporter, så vi gör bara som han säger och så får vi leka med här när de dansar en säsong. Så att, men den är ute i offentligheten i alla fall. Så jag trodde bara att vi skulle sitta och prata en timme i veckan med Anders, och han skulle berätta hur det hade gått och var glad. Men tydligen så släpps det ut i offentligheten, som sagt. Okej. Men... Nej då, det är väldigt roligt, det är det faktiskt. Vi pratar lite lättsamt om Premier League och ja, men lättsamt och lite initierat också. Anders vet väldigt, väldigt mycket om Arsenal plötsligt. Ja. Men hur glad är du och Erik då över att det faktiskt ser ut att bli så att Arsenal inte vinner Premier League? Ja, alternativet är ju aldrig bra. Nu är det nästan ännu sämre på något sätt, tycker jag. Så att jag hade nästan unnat honom det. Plus att jag sitter så himla gott i båten. Det är ju en knackig Liverpool-säsong, men efter 7-0 mot United... Och jag vet att det kommer gå en sommar däremellan. Och min granne på landet håller på United. Och Erik är stort United-fan. Så att jag vet inte, på något sätt så har jag fått lite liv i livet i alla fall. Ja, okej. Okay. Men i övrigt, Niklas, bara berätta om din relation till fotboll. Ja, jag trodde att den var sund. Men jag inser nu...
och jag tänker också på att jag tycker det är bra på att då kan jag säga att titta på fotboll att jag jobbar. Så att det är bra. Och sen så sen som hatar i alla fall. Jag tycker mycket mindre om vissa lag. Men jag skulle nog säga att jag har en ganska sund relation till fotboll, tror jag. Och sen så har jag ju spelat fotboll själv och inte på någon högre nivå och så, men hyfsad koll har jag väl. Ja, men för Liverpool är ju ditt lag i Premier League i alla fall. Har du något? Kolla. Ja, absolut. Den är noterad. Den är med. Men i Sverige då, är det något lag som du följer? Något lag? Ja. Oh. Måste jag outa det nu? Jag spelar ju Blåvitt. Jag gillar Blåvitt när jag var yngre. Okay. Så att, Blåvitt var ju det enda laget nästan i Sverige. Kändes det som när jag växte upp. Men nej, det är Blåvitt är det tyvärr just nu. Mm. Men man kan ju knappast byta lag. Nej. Men du kallar ju dig för medelmåttan från Hisingen ändå. Ja. Ja, jag vet vad du syftar till. Där är väl ändå en liten skillnad tror jag mellan Göteborg och Stockholm. I alla fall hos dem jag känner att jag vill ju att det ska gå bra för Häcken också. Om man har ett andra lag så är det ju Häcken. Jag tycker de spelar trevlig fotboll och det är en förening som har något på gång. Och jag tycker de är ganska sunda också så där, och de har jobbat långsiktigt och tålamodigt. Så att, jag unnar dem rimlig framgång ska vi säga egentligen. Men jag tycker det är kul om någon vinner allsvenskan, det tycker jag. Jag tycker det är roligt om det blir någon ny klubb som gör det och på något sätt på rätt sätt med rolig fotboll och fartfylld fotboll och sånt också. Så att jag förstår vad du syftar på. Men jag kommer ihåg första gången jag såg dem med Häcken tröja. Seriöst, det var mitt i stan i Göteborg och då tänkte jag så här, men vad är det? Har de bytt om hemma spelarna? men det är ganska många år sedan, men de har inte riktigt haft någon supporterskara. Nu har de en liten, men naggande god. Ja, naggande god. Men nu när de har vunnit sitt SM-guld, Niklas, känner du inte att nu måste de faktiskt, nu får de pausa sin verksamhet lite. Nu går det för bra. Men även där är alternativen sämre och det är ju att något av de större lagen är från någon av de större städerna vinner. Så att, som sagt, inom rimlig framgång tycker jag. Inom rimliga gränser. Så att, jag ser ju hellre att Blåvitt vinner givetvis. Du kanske har rätt, snart räcker det. Jag ska omvärdera det. Nej, jag vet inte. Men jag tänker att nu är de ju nästan ett etablerat topplag på ett sätt som de inte har varit tidigare. När man har kunnat köpa att de fortfarande är... De är bra, men de är inte så bra att de ändå hotar Göteborg eller de andra klubbarna, de andra storklubbarna. Men... kan man väl säga att de kan spela fin fotboll med resultatmässigt sådär. Ja, och så måste de byta till riktigt gräs också, tycker jag. Det borde alla göra. Mm. Ja, det är bra. Mm. Premier League då. Liverpool spelade ju igår mot Fulham på Anfield. Matchen slutade 1-0 efter ett straffmål av Mohamed Salah. Vad tänker du om Liverpools insats igår, Niklas? Ja, det var två skepnader var det ju. Från början är det så där. Det är så länge som deras mittfält orkat pressa numera. Så att det är en halvlek och sen så... Jag kommer ihåg när jag åkte upp till, med mamma och pappa till Fallens dagar i Trollhättan. Så släppte de på, då öppnade de dammluckorna och så kom det, så forsade vatten. Så är det med Liverpool i en halvlek nu. Sen är det, ja, jag vet inte, det är väl vattentryck som en engelsk dusch i andra halvlek. Alltså de, men det är så länge de pallar liksom. De har blivit äldre, men å andra sidan så var det 3 poäng och... Fulham har inget att spela för. Liverpool är någonstans ingenmansland och det är också sådär. Man är också lite kluven till vad man vill se. Conference League, jag vet inte ens vad det är för någonting. Knappt ju. Europa League skulle jag nog ta. Men Conference League sen känns som Intertoto-cupen sådär. När man får möta lag från Luxemburg och Liechtenstein och Färöarna, Avenir Beggen och sånt. Det, nej, då...
då hoppar jag hellre det. Så att jag vet inte riktigt vad jag ska hoppas på längre. Den är lite haltande i tabellen också. För så ser man att de mäter in här. Men United spelar ju först ikväll. Och då så tänkte jag, ja men då håller jag på Brighton. Så inser jag att men Brighton har ju 3 matcher till godo på Liverpool. De kan ju också gå förbi. Så ja, jag vet inte vad jag tycker längre. Och så kollar jag ju Liverpool-matcherna givetvis. Men det är ju som att... Ja, jag vet inte. Gå barfota över en grusväg eller något. Det, ja, jag ser fram emot sådana matcher för. Ja, ja. Men nej, det har ju verkligen varit en säsong som har varit väldigt mycket upp och ner. Nu har det väl en hyfsad trend senaste matcherna. Men vad liksom, hur skulle du summera årets säsong än så länge då, Niklas? Om man liksom blickar tillbaka lite mot det som skedde under hösten också. Svajig, men det är precis samma. Det är det som är skillnaden mellan de som har bättre resurser och då man kollar på typ Liverpool och Arsenal, det är att man kan ställa 15 bra spelare på benen, men du kan inte, ja, du ser Arsenal är trötta nu i slutet av säsongen och Liverpool får inte få. Jag trodde ju att de hade en ganska bra trupp faktiskt till säsongen i år. Men det får inte bli fel skador. Mittfältet, jag vet inte ens vad vissa har tagit vägen. Keita, jag bryr mig inte ens om att kolla vad han har för skada längre. För att han är bara borta. Det är alltid något annat. Thiago är borta säsongen nu tror jag. Oxlade-Chamberlain, ingen aning. Om han blev pappa, ja det är nog kanske ett år sedan. Om han är pappaledig eller något. För att han... Nej, jag vet inte vad... Nej. Det är ungefär så jag ser säsongen att vissa saker, jag vet inte varför det händer och de är inte lika hungriga längre och det är väl nackdel med Klopps lag att han kan pressa i 3-4 säsonger och sen så ja, så blir de äldre och sen så tror jag också att han skapar liksom ett känslomässigt band till dem så det är svårt att låta dem gå och sånt också. Så att, upp och ner, men det har repat sig lite i alla fall. Ja, nej men det kanske är så att de inte riktigt orkar med Jürgen Klopp längre. Eller vad tror du? Är han rätt person att leda Liverpool vidare? Eller vill du ha en ny person på den posten? Nej, nej, nej. Han är rätt person. Det är den bästa värvningen de har gjort någonsin. Jag gillar honom och älskar honom. Jag tycker han är skön, han visar känslor och han har en rolig syn på fotboll och sånt också. Så att... Nej då, så länge han hade jag fått bestämma så hade han fått guldklocka där och, eller om han nu väljer guldklocka eller medalj eller vad det är man kan förtjänsttecken heter det va. Men nej, han får vara kvar hur länge han vill. Hur har det varannas arbetslös? han var väl den som skulle. Vad sa du? Gerard. Ja, nej, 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 nej. Det blir ju Lampard-effekten är man ju rädd för så att i England det är så kort väg till att få ett storlag känns det som. Det är en klubb innan eller någonting sånt och så några ungdomslag i egna moderklubben och sen så är man redo känns det som. Det är inte många som motbevisar det. Kompani i och för sig, men han tog iväg genom Belgien och så, men av de nuvarande där, Rooney var väl på gång att ha någonting. Innan han stack till USA. Men Lampard och Gerard är nog inte... Nej, de är inte mogna helt enkelt ännu. Nej. Men du, Niklas. Jude Bellingham har ju varit ett av Liverpools stora transfermål. Och igår kom då rapporter om att han slutförhandlar med Real Madrid. Samtidigt så sägs ju Brighton var överens med James Milner. Och då undrar vi vilken nyhet som gör dig mest ledsen. Ja, Milner också sa som han hade kunnat ge ett livstidskontrakt. Men nej, det är väl Bellingham. Men det där visste jag ju alltså, men när man pratar om de pengarna så är inte Liverpool med i matchen längre och, men det hade varit kul i och för sig. Men jag vet inte vad det lockar att spela inte Toto-cupen för Bellingham. Och det var ju till och med så det avskräckte Milner uppenbarligen. Så att ja, jag vet inte vad vi har att locka med längre. Det är väl ja, rikskuponger och fria rikssamtal eller något. Ja, det är väl det som återstår. Men Niklas, du ska ut och spela golf nu. Var ska du spela någonstans?
Albatross på min hemmaklubb är det. Och det är inte jag som anmält oss, för det skulle jag skulle aldrig gå med en sån här tävling som är så tidigt. Jag ska kolla bara om vi kan spela något på eftermiddagen. Men det här, jag gick med på detta och trodde att det började klockan 2, men då var det prisutdelning. Ja, det är min kompis är det som tvingar mig. Det hade varit... Då får du gå hem klockan 2 i alla fall. Ja, det kommer nog gå lägga mina då. Vad har du för handikapp? Min kompis höll på så här, men... nej, jag har 13. Jag brukar svaja där mellan 11 och 13. Så nu är det ganska högt faktiskt. Men det är bra inför tävlingen. Ja, verkligen. Ja, det är perfekt. Jag svär också precis mellan 11 och 13. Det ligger på 12,4 just nu eller något sånt där. Jag vet precis att ligga och skvalpa där omkring. Men Niklas, om det sista musikrelaterad fråga då. Om du skulle spela några hål ensam, vilken låt hade du då lyssnat på repeat? Frank Sinatra, Gentle on My Mind. För det är gött att vara själv och gött att spela golf. Och jag inkluderar i din beskrivning fint väder också. Ja, härligt. Ja, då är det kanske lite plåster på såren när man liksom drar ut sin tredje drive ut i skogen. Ja, det är ju ingen som har sett de andra två förutom mig själv. Det är sant. Nej, precis, det blir ju första driven man bara kör på. Ja. Okej, men Niklas, tack för att du var med och lycka till i golftävlingen. Tack så mycket för att jag fick vara med och ha det så gött. Samma. Hej. Lycka till. Ja, det var lite kul när han sa det om Liverpool. Jag kan också uppleva det lite så som inte liksom är Liverpool-supporter som inte läser exakt vad alla spelare har för olika typer av skador. Men det känns ofta som det är många som är borta och alla lite oklara anledningar. Mm. Alltså, Luis Diaz och de offensiva spelarna, de känns som att de är skadade. Liksom. Ja. Men annars så känns det som att det är mycket andra olika typer av oklara anledningar. Alltså, det är ju, ja. Alltså, det är väl det som man har pratat om hela säsongen, att det är mittfältet som var det problemet. Om man säger, ja men backlinjer då, men att ja, det är ju hela det maskineriet som Klopp ändå är väldigt beroende av. Ja. Och den enda man pratar om är egentligen att Fabinho inte har kommit upp i nivå. Och han har ju varit ändå stommen på det centrala mittfältet, men de har ju, alltså det är ändå, det finns ju ett gäng olika spelare, men alltså Keita, jag har inte heller tänkt på honom på jävligt länge. Nej. När han så, alltså, men där har ju bara blivit fel, där är ju bara att försöka hitta en lösning. Kom ju upp, snacka, man har inte gjort någonting. Är det någon av de här Leipzig spelarna som har värvats till Premier League klubbar som har lyckats? För han var ju också en sån värvning som, alltså de gjorde ju klart med honom, var det typ inför eller under säsongen ska han ju ansluta på sommaren. Jag menar, Werner blev ju inte succé. Nej. Men nu ska ju Nkunku komma väl till Chelsea i sommar. Det är så troligt. Nice att han kommer till Chelsea. Ja. Men de behöver ju nya spelare. Gör de det då? Det är typ det de behöver. Ja. Men ja. De startade igår med Henderson, Fabinho och Curtis Jones på mittfältet. Curtis Jones gjorde väl mål också mot Tottenham. Så han har väl haft några helt okej matcher. Men ja, alltså, från sett lite poäng så har han inte heller varit bra. Alltså. Nej. Han håller ju inte måttet. De kommer ju inte vinna Premier League med Curtis Jones. Nej. Har ni sett straffsituationen? Nej, tyvärr inte. Ja, jag har sett den. Ja. Núñez som ramlar ganska enkelt. Eller vad säger du, Victor? Tycker du att det är straff? Ja, så ja, det är så svårt med den här situationen. Alltså, ja. Alltså, jag kan förstå båda läger ändå. Men ja, som regel. Alltså, Fulham-spelaren har ju bollen, ja. Har en lite long touch och Núñez kommer då och liksom blir bollförare. Vad fan säger man? Men, och han är ju på Darwin lite grann. Men det är ganska lite. Alltså, så jag tycker han ramlar väldigt, väldigt billigt. Ja. Hur länge sedan jag hörde något om Darwin? Hur har det gått för honom? För, alltså, när han kom första månaden skulle du diskera honom till liksom, molekylnivå varenda insats han gjorde. Alltså, det var verkligen... Jag skulle säga att... Eller han fortsätter. Nej, men det var verkligen så här. Han skulle analyseras varje match. Ja. Hans insatser. Alltså, men det är ju roligt sådär, när han spelade i Benfica. Då var han ju bra i Champions League. Och det var ju då alla såg honom. Men... Vissa då hade ju sett mer i portugisiska ligan och hävdade att det här är liksom nästa stora superstjärna.
kanske han fortfarande kan bli. Det finns ju någonting där. Han har varit en schabak. Men det handlar ju mer om att folk vill säga det. Att de har koll på honom snarare. Och så, ingen har ju egentligen någon koll på hur bra han är i relation till... Alltså, man måste ju få se nästa kliv. Och nu när han har tagit det så... När han kom först, svårt att hitta målet. Han gjorde ju inget. Alltså han missade ju alla chanser han fick. Ja. Och som du sa, man diskerade allt. Och då kändes det som att det här är ju nästan en bedragare. Alltså det här är ju inte... Liverpool har blivit blåst här. Men sen så börjar han ändå göra lite poäng och så här, och börjar hitta in i det här. Supporten tycker ändå att han gör jobbet. Och det är min upplevelse i alla fall. Så han bidrar mycket ändå. Och nu har han väl lugnat ner sig lite grann. För nu finns det andra. Så här, du stiger sig tillbaka, Jota ut mål. Så att de har ju inte det behovet av att det är han som ska göra det. Men just där och då också, när han kom under hösten, så var ju så många skadade. Så han var ju tvungen att leverera. Och Salah var ju också kall. Så när han inte gjorde det. Då blev det ju Haaland och ja. Det blev ju de två mot varandra. Precis. Ja, exakt. Båda kom ju ändå för... Han kostade väl 1 miljard. Alltså, så och han hade väl bättre målsnitt i... Hans målsnitt i Benfica var ju otroligt. Det skulle vara en bättre värvning än Haaland. Det var ju det som var hela grejen. Men sen när Haaland kommer igång och gör så mycket mål. Och han... Alltså, det var ju verkligen... Alltså, hans... Han sumpade ju så mycket chanser och det var ju verkligen så här, om man kopplade typ till så här fantasy community. Folk var ju så här, ja men kolla vad han skapar många målchanser per match. Han har ett XG bla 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 bla, men han bara bränner sina chanser så det kommer släppa. Mm. Även fast det inte aldrig riktigt släppte. Sen tror jag på sikt han kommer göra sig in mål. Mm. Det tror jag. Han har gjort 10 år. Alltså kolla hur många han har gjort. Jag tror ändå att han skulle kunna ha tagit sig upp där någonstans kanske, va? Han har gjort 9 mål och 5 assist. Och så problemet var ju också att så här, Salah hade det tuffare när han spelade med honom. Som att han är ju mer en renodlad striker. Mm. Och när Salah har spelat med Firmino som alltid droppar ner och gör jobbet. Så då får ju han en roll. Ja. Sen var ju han borta och då fick Salah kliva upp och spela som 9 och gjorde mål direkt. Så det var ju alltså... Ja, det är ju, de har väl inte hittat någon riktig balans där. Nej. Men nu flyger i alla fall. Nu seger. Sen så... Alisson fick göra några riktigt bra räddningar. Så att det var ju inte den mest stabila 1-0-segern här mot Fulham som de har plockat Liverpool med. 3 poäng. 3 poäng. Och de... Stormar mot Conference League. Stormar mot Inter Toto. De löser Europa League, det tror jag. Du tror det? Ligger ändå 5, ja. Det kommer de göra. Alltså beroende på Brighton har väl typ 2 eller 3 hängmatcher. Men en, ja. Alltså även fast Brighton och man hyllar De Zerbi så mycket. Det är ju fortfarande, jag menar, kolla jämför lagen. Alltså det är klart, de kommer ändå... Liverpool spelar inte på någon annan front heller. Alltså, de kommer ju lösa 50-platsen, det tror jag. De kommer, ja, det blir tufft att uppmana om Champions League, men... Ja, nej, det blir nog inga Inter-Toto-cup. Vad minns du av Inter-Toto-cupen? Jag? Alltså, jag har ingenting på det. Jag kommer bara ihåg Bayern. Inte så mycket, tyvärr. Jag kommer bara ihåg Bayern när de var där. Mm. Vilka var de mötte Braga? Jag minns mest att när jag spelade Championship Manager så var jag ofta Inter-Toto. Av någon anledning. Dålig manager. Championship manager 2002. Ja, om det inte var... Om det var, jag tror det var 0-0, va? Det var alltid Hernan Crespo. Beckham ville alltid ha. Han tackade alltid nej. Ja. Det där behöver vi inte gå in på. Men City... Eller City, vi ska gå in på. Jag vill höra om ditt lagbygge. Ja, men precis. Jag vill höra... Ja. Berätta lite om ditt lagbygge. Vilket lag värver de till? Jag tolkar som att Otto skrattade för att det var ointressant. Nej, tvärtom. Vilket lag värver Hernan Crespo till? Jag var ju alltid Barcelona, för det var ju de jag höll på. Ja. Men vi har en del här headlines och andra matcher som vi ska prata om. Så att jag tycker att vi lägger... Ja, jo, ja, absolut. Kör. Nej, alltså jag tyckte bara att det var intressant. Ja, okay. Ja. Vilket var heta då när du väl spelade spelet. Ja, nej, men det var... I Crespo gick jag ofta för. Det var Beckham och kanske Batistuta. Mm. Det är märkligt att... Mycket offensiv var det balansen. Vilket. Vet ni vilket lag som vann Inter-Toto-cupen flest gånger? Så bjuder på lunch om du sätter den. Vad sa du? VRL. Nej. Nej, jag vet inte. Det verkar som att det är svårt. Ja, Stuttgart. Mm. Hade det på känn. 3 titlar. 3. Hade det på tungan. Hur många som gjorde så av Inter-Toto-cupen? Kolla upp det. 2008 var sista året. Ja. Var det 2008 som sista året? Bayern var med 2007. 95 till 2008. Oj, vad så. Okay. City slog West Ham igår med 3-0. Och ja, det kändes som att de gick lite på halvfart men ställde av West Ham. Och
I och med gårdagens resultat så har vi fått se 1000 gjorda mål under Peps 404 matcher som tränare i klubben. Det innebär att Peps lag har ett snitt på 2,48 gjorda mål per match över 404 matcher. Målskillnaden plus 669. Ja, det är väl bra. Okej. Ja. Vad är det? Du tror mig inte. Tror inte på mig. Plus 689, ja det är otroligt alltså. 669, men okej. Ja, 669. Ja. Ja. Det är sjukt. Ja, så att det enda sedan han tog över så har de ju bara stormat fram och igår så tog de ny seger som sagt. Och igår gjorde ju Haaland mål igen och nu har han ju då gjort 35 mål den här säsongen. Han är historisk flest mål någonsin under en Premier League-säsong. Rekordet hölls tidigare av Alan Shearer 94-95 och Andy Cole 93-94. De två säsongerna, alltså båda gjorde 34 mål var. Då spelar man ju fler matcher också. Ja, precis. Så Haaland har ju dessutom 5 matcher kvar. Så det blir spännande att se var det här slutar någonstans. Och de är nya serieledare i Manchester City. En match mindre spelad än Arsenal. Ja, det känns ju som att det är klart. Svårt att se att City tappar det här. Men det vi fastnade för i fotbollsmorgon då. Målrekord hit, serieledning dit. Det fotbollsmorgon tar med oss från gårdagens match är då att klubben sätt att presentera sina målskyttar på. Några barn från den lokala skolan Cravenwood Primary Academy som ligger bakom teckningarna som de då skickade ut när dels när startelvan släpptes här. Det här har vi Bernardo Silva, ritad av Merab. Synd att vi inte hade nästan blurrat som Fabbe typ hade fått gissa vem du tror att det är på bilden. Nej, jag tänkte faktiskt direkt att det var... Det där är ju Haaland. Ja, den är så den är bra. Alltså. Den är riktigt ja. Bra. Men den första... Man ser verkligen att det är Haaland. Ja. Alltså om den där bilden hade varit utan kontext, att det var inte kopplat till City. Jag hade ändå gissat att det var Haaland. Ja. Verkligen. Ja. Ganska duktiga barnen då. Han är dåligt. Man vill ha en exempel. Man vill ha någon quiz. Diaz där har ju... Gündogan har ju lite att jobba på kanske. Just det. Ja, vem det nu som har ritat den där. Men roligt, härligt initiativ. Och häftigt för de här barnen att få se sina teckningar så här såklart. Verkligen. Vilken fastnar ni för här då? Jag gillar ju väldigt svag för... Rodrigo. Rodrigo. Längd. Där. Okej, okay, den är du svag för. Ja. Scott Carson är ju bra tycker jag. Hans liksom näsa och... Det finns faktiskt några som går ihop. Det är ganska bra. Jag tycker kanske inte att Grealish är jättelik. Nej. Men det är ändå en teckning som är okej. Okay. Vilket är märkligt att den som ritar bäst är också sämst på att hitta rätt. KDB ser man ju bra. Ja. Mm. Palmer är väldigt lik. Mm. Extremt lik. Diaz är inte superlik. Nej. Nej. Ja, nej men roligt initiativ från Manchester. Har man sett det här från någon annan klubb någon gång? Att man kopplar in kids målar. Jag vet inte. Nej, jag känner inte igen det. Nej. Jag tror inte att man har väl inget liknande exempel i Sverige heller, jag vet inte. Det är något man kom på. Nej. Men ja, Viktor. Mm. Manchester City som sagt. 3-0 igår. Finns det någonting i dig som tänker att det här att de tappar det? Nej, det finns ju inte det. 0%. Ja. Så Hasse Backe. Det finns inte en möjlighet. Nej, det gör det inte. Nej. De kommer ju vinna. Alltså, det är ju så här. Om man ska försöka hitta någonting som skulle kunna prata för Arsenals följd. Det är väl det är ju så tråkigt take. Men, det är mycket matchande. Men alltså, det är ändå inte... Alltså, för Premier League-lagen, alla har ju ändå lika tätt matchande till säsongen är slut. Och visst, de ska ju spela Champions League. Men utöver de två, det dubbelmötet, så är FA Cup-finalen ska ju ändå spelas i juni. Ja. Och sen en tänkbar Champions League-final, den är ju också när säsongen är avslutad. Så alltså, nej, det jag tror faktiskt inte. Sen är ju så här, alltså Citys trupp är ju inte så bred ändå. Alltså folk tycker att han roterade igår, men jag tycker inte han roterade så mycket. Det är väl, jag menar, nu är Alvarez att starta två matcher i rad och hur bra som helst. Så ja, jag vet inte, alltså det skulle vara någon skada då. Men jag tror inte det kommer stoppa dem från att vinna Premier League ändå. Nej. Alltså, man har ju sett när de har varit utan Haaland. När han, efter landslagsuppehåll, när han var borta några omgångar. Det är ju inte så att de
haft problem med det. Många vill ju dra att slutsatsen är typ som Martin Åslund, är väldigt så att City kanske spelar bättre när Haaland inte är med. Eftersom att sen gör han ju så mycket mål ändå. Men alltså just alltså, spelmässigt så blir, ja, man, då spelar det på ett helt annat sätt när de inte har honom där uppe på topp. Mm. Men nej. Svaret är nej. Mm. Eller vadå? Har du någon annan take? Nej, absolut inte. Jag har trott på City hela, hela vägen i stort sett. Jag vet att det var många som ändå, bland annat Fabian Ahlstrand, som tänkte att nej, Arsenal tar det här. De är för bra. Men man har ju alltid sett att det är lätt att säga nu, men det har väl känts som att City, den här typen av matcher, jag tycker den representerar dem ganska väl igår. Det är West Ham hemma. Jag kände så här, även om, hur lång tid stod det 0-0? Stod det 0-0 halvtid? Ja, gjorde du det. Ja. Och även matchen mot Fulham. Ja, och jag känner mig aldrig orolig. Nej. För att de liksom ska tappa det. Och om man jämför med Arsenal då till exempel, även när de leder med 3-0 mot Chelsea, när Chelsea är 3-1, så känns det så här, de skulle kunna tappa det här. Alltså den känslan har jag över Arsenal. Den känslan har jag. Jag hade ändå det mot Chelsea. Alltså jag trodde inte att de skulle göra det. Men jag känner ändå att så här, det skulle kunna ske för Arsenals del på ett annat sätt än vad jag upplever att det gör hos Manchester City. Ja. Men det där har ju båda lagen varit bra. De stödjer ju av lagen liksom bra. Även fast det är Chelsea, man tänker det derby är Arsenal går ut och bara asfalterar dem direkt. Ja, det är ju det som visserligen de har tappat lite på slutet av med Southampton hemma till exempel och lite andra matcher där de tyvärr inte har kunnat. Liverpool borta när de leder med 2-0 och tappar det. Men lite andra nyheter i fotbollsvärlden. Vi nämnde det när vi pratade med Niklas Andersson. Jude Bellingham verkar ha valt sin framtida klubbadress enligt Fabrizio Romano och är Real Madrid nu nära att ha gjort klart med 19-årige engelsmannen. Och fan vad jag gillar att han inte går till Premier League. Jaja. Alltså, för det finns så få, alltså jag kan inte komma på någon engelsk fotbollsspelare som inte ens har, alltså han är bara 19 år, det är ju så jävla sjukt. Men att alla landar ju i Premier League på något sätt. Han spelade ju i Birmingham i Championship, går till Dortmund och då väntar man väl bara på att någon av de storklubbarna skulle plocka honom i Premier League. Men så går han ändå till Real Madrid. Mm. Alltså, ja men alltså, track recordet på brittiska spelare utanför Premier League. Alltså nu finns det ändå några. Jag menar, så här, det är ändå ett gäng som har dragit till Serie A. Typ så här. Men det är ändå på den nivån som Tammy Abraham eller Chris Smalling. Alltså den typen av spelare. Jag vet inte, jag tycker det är kul. Det blir intressant att se också, för de har ju världens bästa mittfält, hur han ska slås in där. Alltså på sikt såklart. Ja. Kroos och Modric kommer ju vika av, men de kör väl en vända till. Men tänk då, alltså just den, alltså vilken förvandling de håller på med. Ja. Nu har man, jag menar, Jude Bellingham är 19 år, så med 9 och Kamavinga är väl typ 21, 22, 23. Så de har ju, nu har de har ju säkrat sin Valverde, sitt framtida mittfält, exakt. Mm. Sen har ju Valverde ändå lite mer offensiv. Ja, jag vet, men ändå, absolut. Ja. Men det är otroligt, alltså steg och mittfält de bor ihop där. Mm. Kamavinga tycker jag kanske är, han är så bra just nu så att det är larvigt. Ja. I den här Champions League-våren framförallt tycker jag nästan är bäst på plan varenda match. Ja. Vi ser att Fabrizio Romano skriver att Juni Calafat ska vara crucial again. Och Calafat är då mannen som ska lägga bakom många av klubbens stora värvningar de senaste åren. Chef för Real Madrids utlandsrekryteringar, men finns inte med på hemsidan. Han har Twitter, men ingenting i hans liksom, profil pekar på att du har hamnat hos en person som tillhör en av Europas, eller att konto tillhör en av Europas mest inflytelserika fotbollspersoner. Och enligt The Athletic då så är det ingen underdrift att beskriva Calafat som mystisk och jämför honom med den klassiska roman- och filmkaraktären The Invisible Man. Mm. Så det är en väldigt mystisk person som är den som får alla att vilja komma till Madrid. Ja, exakt. Han har ju legat bakom många av de här brassarna. För, alltså, så här, om man bara går tillbaka till Neymar till Barcelona. Neymar var ju också, det ryktades mycket om Real Madrid. Och jag tror det finns till och med någon bild när han typ stod pass poserade med den här, den här Calafat. Mm. Sen blev det ju Barca, men alltså, han är bra på att bygga relationer. Inte bara att, alltså, så här, alltså, på ett typ personligt plan verkligen med spelaren. Det känns lite som, ja men i svensk fotboll som typ Bosse, hur han jobbar. Alltså, det går inte att jämföra så, men att det är någonting mer än att bara värva runt i klubben. Mm. Och sen är han ju, alltså han är ju gammal journalist i grunden tror jag. Okay. Så han har väl säkert mycket kontakter på det viset. Ja. Jag tänker, alltså
det känns så här spontant som att en som Fabrizio Romano skulle ju, det känns som att han skulle kunna gå någon liknande framtid till mötes. Alltså börja, han, att börja jobba för en klubb? Ja men på något sätt så, eftersom att han måste ju ha så mycket kontakter. Jag menar, han är ju den, han driver ju hela transfer svängen på något vis. Alltså att det måste finnas så otroligt mycket möjligheter. För man vet ju också att, jag menar, många gånger som det är ju många som brukar uppmärksamma i vissa fall när Romano skriver, det kan ju komma någon så här rykte om en spelare som absolut inte är så känd, så man tänker nästan, varför twittrar de om det här? Och så kan han nämna en agent typ, ja men det görs av den här agenten. Då vet man också, det finns ju så mycket samarbeten och spel bakom det också. Så jag menar, det känns ju nästan som att han kanske till och med han är ju en agent på ett vis. Man märker att han har väldigt stor så här, respekt bland spelare också, upplever jag. Att de är liksom fascinerade över hans jobb. Och jag tittade på någon deadline-sändning som han körde då med sin crew. Liksom, som de väl kör live Twitch. På. Twitch, ja precis. Och då hade de med sin Schenko på länk de sista timmarna då. Och ja, det exakt. Det var på Deadline Day nu i somras. Ja, precis. Den där Heineken-studion. Exakt. Han hade en helt bizarr studio. Ja. Så mycket sponsor. Och då var Zinchenko med. Och man märkte hur han var liksom fascinerad av Fabrizio Romano. Så Romano ville ju ställa honom frågor. Och undrade om liksom Arsenal och allt möjligt och sådär. Och Zinchenko var såhär, but I have to ask you Fabrizio, how do you know everything? Han var helt fascinerad liksom. Det var som att intervjun bara vände och han ville ställa frågor till Romano och började beskriva ditt jobb. Hur funkar allt? Jag känner Jonas Lundqvist när han var här. Vänder ja, precis. Ja, tar över den intervjun. Men det är ju intressant. Alltså, det måste ju finnas storyteller som skulle vilja, det skulle inte förvåna mig om det kommer någon sån här dokumentär kring honom eller någonting, eller så vill han bara ligga lågt med det, för alltså hans team måste ju, alltså det måste ju vara så enormt. Alltså det måste vara så många människor som jobbar med det där. Det är ju inte så att han sitter och har formulerat den här tweeten. Nej. Alltså. Nej, det är vet ni hur gammal han är? 35. Född 93. Okej. 30, han fyller 30. Ja. Sanslöst. Det är helt sjukt. Han skulle lika bara kunna ha 40. Ja. Eller hur? Ja. Men när blev han, när kom han upp och blev aktuell på riktigt? Är det många år sedan? Ja, det är det. Jag minns inte. Alltså, jag minns inte exakt. År sedan. Det var ju inte så att han var transfergur. Men vem var transferkungen innan honom? Ja, men det var ju typ så här, man följde ju Sky. Alltså det var ofta därifrån nyheterna kom. Alltså i alla fall när det var, alltså när Sky skrev någonting, när det verkligen var Sky Sources, då visste man, alltså om det var en övergång i Premier League, då visste man ju att det var ju, ja men det här är mer eller mindre klart. Likt när de skriver någonting nu, jag vet, alltså det är ju klart vissa övergångar inte blir av, men i 95% av fallen så stämmer det ju oftast. Men jag vet inte, det var väl lite så olika, det finns ju Di Marzio, eller vad han heter, i Italien. Ja. Men mer nyheter i fotbollsvärlden. Big Sam is back in town. Precis som förväntat, och till och med förhoppningarna blev Sam, ja, oklart, jag kan inte läsa det. Big Sam Allardyce under gårdagen presenterad som Leeds nya huvudtränare för de avslutande 4 matcherna. Och enligt uppgifter är Allardyce garanterad £500,000 för de 4 matcherna. Om han lyckas hålla kvar Leeds i det engelska finrummet ryktas de om en bonus på £2,5 miljoner. För tillfället ligger Leeds på rätt sida strecket, men det skiljer alltså 5 poäng mellan 15 placerade West Ham och 19 placerade Everton. Så det är en jäkla strid där nere. Och på gårdagens presskonferens, då konstaterade ju han då Big Sam Allardyce, att ingen annan tränare i den här ligan är bättre än jag. Inte Pep, inte Klopp, inte Arteta. De gör vad de gör, jag gör vad jag gör. Men när det kommer till fotbollskunskap så är jag minst lika bra som dem. Jag såg det där när han sa det. Och det var som att han själv kom på sig att så här, fan, det kanske var lite stora ord. För då blev det som att han avslutade med så här. Som sagt, nej, men när det kommer till fotbollskunskap så ska jag ändå säga att jag är minst lika bra som dem. Men han har ju den där bondusen fortfarande. Och det där bizarra självförtroendet. Ja, det är väl hans, vad är det? 18:e klubb i Premier League. Men alltså, han är väl den som har flest klubbar i England då? Han har haft Leeds innan. Nej, han har inte varit i Leeds innan. Men han har ju inte haft ett jobb sedan 2021 när han var i West Brom.
Så det är inte, jag menar, det var ju hela grejen den här våren när alla klubbar har plockat in diverse Great Escape-tränare, att vem ska plocka Sam Allardyce. Så till slut och så efter att Gracia nu misslyckades med Leeds så får han ju hoppa in där. Men ja, det är ju, han är väl, ja, när vi var i Manchester här i våras, så de har ju ett, alltså National Football Museum, alltså England, det ligger ju i Manchester. Så då så kommer man, så är det en del där kopplat till landslaget, och så är det ju en stor bilder på alla som var det landslagstränare. Och så kommer man till Sam Allardyce, så är det bara en match. Han är också den enda som var helt 100% och vunnit alla. Han vann, jag tror de mötte Slovakien typ i kvalen och sådär, innan han rök. Han jobbade typ 60-70 dagar. Okej, okay, nu kör vi. Nu ska vi se klubbarna han har varit i. Ja, men vadå, vi kan väl vara med allihopa? Ja, absolut, förlåt. Ja. Tjena. Tja. Tjena. Tjena. Direkt in i hetluften. Nu ska du gissa klubbarna som Sam Allardyce har varit i England. Bolton, Blackburn. Bra. Du får inte säga, du säger du två. West Ham. Jag tänkte säga West Ham. West Brom har vi ju sagt. Det står still redan. Everton. Jag tänkte på Everton, men han har varit där. Okej. Då var jag verkligen blank. Bra min. Ja, jag är inte, jag vet inte. Så ser man så många ändå inte. Portsmouth är fel. Bra. Bra instinkt. Du får dra dem nästan. Du har efter Bolton 99-2007 så har du Blackburn, West Ham, Sunderland, Crystal Palace, Everton, Sunderland, West Ham, Leeds och sen där lilla inhoppet i engelska landslaget. Crystal Palace sa du där också. Ja. Just det, vilka år var det? 16-17. Ja. Men hela den här grejen att han kunnat komma ihåg också. Alltså när han rök från jobbet, och det var ju, han var ju på någon middag och så satt han och pratade med två, han trodde ju att det var, ja men, businessman helt enkelt. Alltså det var business, men det var ju undercover reportrar som spelade in det. Och de pratade ju om då så här, alltså, vad kallar man det, så här, jag menar, äga spelares rättigheter i någon så här treparter. Exakt. Alltså det var ju det de satt och pratade om. Ja. Och så rök han och han satt ju, han tyckte det lät bra. Ja, det är feeling. Men alltså, det var engelska landslaget. Ja, men alltså jag tänkte på det där, hur, det kanske, att det inte skrev så mycket om eller kom ut eller om jag bara missade, men alltså varför, hur kommer det sig egentligen att han, de, alltså journalisterna satte upp det här? Var det känt från innan att han, ja men, kanske typ fifflat med sådana här grejer? Eller var, ja, jag tror han var lite misstänksam för transfer. Att han köpte samma spelare till samma klubbar. Det finns passande mönster. Okay. Att de var liksom gamla spelare, kom in, konstiga kontrakt. Så det fanns ju någon misstänksam, som ett skämt tror jag. Ja. Men det är ändå ganska fult med sådana där rafflande. Vallraflande. Kan man tycka. Ja, Myggan. Ja. Välkommen. Tack, kul att vara, bra studio. Ja, mycket. Berlin, killarna bredvid mig kör utan skor också, så det är ett bra tecken. Ja, gör det. Ja. Det är jäkla Berlin i det. Alltså. Det syns ju inte i bild. Nej, först jag såg när jag kom in. Berlin. Ja, så kan det vara. Ja, så kan det vara. Det var. Lite tuff vecka, känner det. Trippen där, det var ett mål ifrån i tisdags. Ja. Så hade vi bomben igår där allt satt utanför Liverpool och 1-0. Jag hade två eller tre mål där. Så att vi var nära, stolpe ut. Ja, lite stolpe. Men idag så är det topptipset och där hade vi alla rätt sist för en vecka sedan. Ja, precis. Så låt oss hoppas. Det är ju dags att dels lyfta fram skissen till att göra en stryktips. Ja, och sorry, ja, topptipset som har 1 miljon i extra pott. En väldigt stor jackpot för topptipset. Så det blir kul. Ska vi börja med lördagens skiss? Ja, visst. För stryket kanske. Och sen, det är många kanske som undrar varför har ni pratat om allsvenskan? Vi ska göra det. Dels ska vi prata lite Djurgården med dig, Myggan. Och sen så ska vi ringa upp Micke Stare. Och då ska vi prata om allt. Stryktipset. Ja. Sen ska vi ringa upp Micke Stare och då ska vi prata om allt som hände igår i Allsvenskan och det som kommer hända ikväll. Ja, men det blir skitbra. Ja, Myggan, här har vi. Ja, det var Championship sista omgång förra veckan för året, så att säga. Alltså på tipskupongen. De kör slut omgång på söndag. Det kan bli rätt kul. Det är rätt mycket spel där fortfarande. Men det gör att vi får en till sån här lite Europa-tipskupong på lördag. Vilket är roligt. Och jag vågar väl gå första gången, tror jag, på min skiss. Gå emot Chelsea helt och hållet. Ta bort det spelet. Även på det lilla systemet. Kanske krita på mer på andelsspelet. Men här så tycker jag att det är dags att syna dem. De är för jävla dåliga. Så är det bara.
Och sen så var vi med för kul. Vi har match 6 ändå efter gårdagens resultat i Serie A. Du skickade väl in den skissen innan 17.30 igår. Inter slaktade Verona 6-0. Och sen så hade vi Roma som kryssade mot Cremonese. Och Milan kryss. Monza. Milan mot Cremonese. Ja. Det förändrar ju saker lite grann i med den där slutspelstriden. Så nu är det inte mycket mer att spela för. Ja. Helt klart. Precis. Så att det kan vara så att helgarderingen som ligger på match nummer 12. För det är också samma sak där. Match nummer 12, Royal Union, spelade igår. De har ju den här konstiga mästerskapsserien delar poäng och på. Det är lite stökigt. Pratade du med Gustav Nilsson där som svensk anfallare och spelar för klubben? Han försökte förklara det här, men jag fattar fortfarande inte. Nej. Så att, jag såg bara i morse och sen hoppat åt andra hållet mot hur det var igår när jag kollade. Så att vi får nog verkligen vänta in lördagen. Var de Malmö hade i sin grupp, eller? Ja, exakt. Ja. Exakt. Helt rätt. Det är det här Brighton-laget. Och det är ju Brightons problem också. De är ju där. Om de får spela Europas spel så måste ju någon av deras satellite-klubbar slå över. Mm. Toulouse, Milan-grejen. Angående match nummer 6 då. Jag tog fram tabellen för jag tänkte att det kan vara värt att nämna ändå. Att vi har alltså Roma på 7:e plats, 58 poäng. Milan på 6:e plats, 58 poäng. Atalanta på 5:e plats, 58 poäng. De står på exakt samma poäng. Och sen har vi Inter som tog sig upp på 4:e plats då. På 60 poäng. Och sen är det så här. Juve på 63, Lazio på 64. Så att det är verkligen en kamp. Ja, 100%. Och det laget jag känner har lite go i ryggen är väl Atalanta också där. Av de lagen just nu känns det som. Ja. I och med att jag inte vet hur Champions League påverkar Milano-lagen. Det kanske är skjuts, vad vet jag. Men ska jag också nämna att det är Copa del Rey-final där. Ja, exakt. Real Madrid och Osasuna. Ja, och där skulle jag gärna krita på hela vägen om jag kunde. Real Madrid är ju lite under isen, men det är inte under isen, de bara bryr sig inte helt enkelt. Så att frågan är hur viktigt det här är. Men vinner de det här, jag lyssnade på någon sån här spansk expert förra veckan, och han tyckte det skulle vara en succésäsong med Champions League och Copa del Rey. Så att visst, det är ju två titlar. Så de ska ju vinna, men det är kul att få med i en cupfinal och få med krysset. Vad tycker du om att, gillar du stryktipskupongerna när de få gånger det inte spelas Championship? Eftersom att Championship, det är ju bara en omgång kvar och jag tror det avgörs på måndag. Ja, måndag eller söndag, exakt. Precis, så därför är de inte med på kupongerna. Nej, om jag fick välja så skulle jag dela upp det så att Europatipset är Europatipset. Och det här är det här. Och det finns just, jag tycker att Championship också ännu mer så här, alltså de här liksom kioskgubbarna som lämnar in lappar fortfarande, de går ju... Ännu mer. De gillar ju Stoke och sånt. Liksom. Kan man se att procenten rasar iväg. Det. Håll, liksom. Det är lätt att hitta fynd. Hitta fynd, exakt. Alltså går emot statistiken som oddset butiken har. Där är typ 5 senaste matcher och sånt. Liksom. Mm. Det är lite det jag försöker hitta någonstans. Och Osasuna, måste bara nämna. Jag tror att Kviborg sa då i Barca mötte Osasuna och vann slut med 1-0. Jag tror att han sa det när han kommenterade matchen att de har chans på sin första titel någonsin. Osasuna. Så att, så här, motivationen för Osasuna, den kommer vara med. Den kommer vara med. Och de har faktiskt, de ligger på 9:e plats i ligan och gjort en bra säsong. Ja, de gör det skitbra. Jag har följt dem sedan jul, ska jag säga. Och det är just det där, att de gör ett mål, släpper in 0 varje match. Det är liksom, det är ett bra start på ett fotbollslag. Och det har de skött jättebra. Men sen så kan de trilla rakt igenom mot vissa lag som inte passar dem. Jag tror att tyvärr är Madrid cupfinal. Men vi hoppas på krysset och kanske man ska måla på hela vägen då. Mm. Om man har möjlighet. Lens Marseille är också kul. Det är ju rakt av kamp om andra platsen, till och med första platsen kanske lite grann, i och med att PSG håller på att funna runt i franska ligan. Sen också, Ajax är ju inte Ajax av förr. Men som tur är AC Alkmaar riktigt dåliga år, men där ska man också gärna kanske ha ett kryss till med. Ja, men så här ser din skiss ut i alla fall. Och vi har ju andelsspel som man kan rygga, gå in på dob.1/stryktipset. Eller lägger upp mitt idag. Precis. Eller QR-koden så kan ni rygga. En boll ifrån 13 och Sunderland 2-2 sist. Väldigt irriterande. Ja, det är som sagt stort ut. Det kommer nu. Så att det är in och rygga myggan. Ja. Vidare till topptipset då. Exakt. Där du har en titel att försvara. Exakt. Och här går vi lite hårt idag. Lite som sist med... vilket lag var det då? Det vet ju du. I Sörjande. Var det Osasuna? Det var ju Real Madrid. Ja, men det var det. Osasuna. De stod Real. Eller nej, var det det? Det blev, nej, det var det inte. Det var ett annat spanskt lag. Exakt. Vilka fan var det? Ja. Mm. När då?
förra nästan topptipset förra onsdagen kan det ha varit. Var det Castellanos show då? Almeria var det. Almeria. Nej fan, de slog Almeria. De slog Almeria. Det var Girona. Ja, tack så jättemycket. Det var början på... Ja, just det. Han gjorde fyra. Ja, fyra mål. Ja, exakt, exakt. Mm. Jag kopplar inte när du namnet. Då. Nej, men det var inte den. Jo, det var den. Okej. Okay. Det var den. Det var också mot Real Sociedad, men det var Nej, men det var den. Det var den. Igår. Och här har vi veckans då som lite underlig är ju nummer sex. Det är där jag kanske sticker ut. Låg procent på den. Huddersfield ligger 3 poäng över strecket i Championship. Hängmatch. Ikväll då mot Sheffield United som är klara. Sheffield United har haft 3 hemmamatcher och firat det här och först tagit sig över mållinjen och sen firat ordentligt. Huddersfield vann senast och vid vinst eller kryss idag så är de säkra in för sista omgången. Okay. Och jag tror motivation slår, jag tror inte Sheffield United kan bry sig så mycket om det här. Men ja, men det är ju 5 helgarderingar och sen 3 spikar. Yeah. Och man ser spiken på Norrköping Bayern där känner jag så, ja, men den är lite vansklig. Mm. Men sen när jag ser de andra matcherna så förstår jag ändå så här, ja, det är lite småklura matcher. Det är väl match nummer 7. Ja. Man vill ha med Udinese. Jag vill nog ha med Udinese där, ja. Kände jag. Ja. Nej, det stod helt klart mellan Napoli och Norrköping. Det var så. Okay, det var så. Ja, det var verkligen coin toss. Men jag tycker att Norrköping historiskt slår Bayern ofta. Konstgräset kanske för Bayern, men ja. Nej, men de ser skitdåligt ut, Bayern. Alltså, de är ju som alla andra Stockholmslag. Så att, ska väl Peking klara av. Ja. Hur är procenten fördelat på den matchen? Det måste ändå vara... men där var det lite trafik med Norrköping också, för att Bayern är ju orimligt högt kritade. Kan också ha att göra med generationen av liksom spelare. Men det räcker med ett kryss för Napoli ikväll. Ja, exakt. För att få lyfta den där skulden. Ja. Så, så hoppas vi kanske då på Degerfors-skrällen. Också låg procent på den. Mm. Mm. Samma sak med BP. Who knows? Liksom, jag tycker det känns superöppet. Sista matchen också där. 8 kan jag också hoppas på lite skräll. Så att, det här ska bli kul. Man måste ju alla rätt här för att... Ja, precis så. Precis så. Och det är som sagt 1 miljon kronor extra i... Eller extra pott. Mm. Ja. Man kan gå lite sin egen väg. Men även Brighton speaking kan ju vara kul att köra. Det var ju väldigt jämnt senast i cupmatchen. Men med det sagt så är det väl good läge för Brighton att vinna nu. Och spela ut ordentligt efter 6-0 också. Mm. Ja, så ser stryktipskupongen ut. Och så här ser topptipskupongen ut också. Och ja, dessa är ju produkter från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Och det är åldersgräns 18 år. Om man har problem med spel så finns stödlinjen.se. När vi ändå har det här, Myggan. Mm. Allsvenskan. Ja, kul. Ja, det är upplyftande. Ja. Men Djurgården... Tog ledningen igår på Hisingen efter ett offside-mål visserligen, men det var mål. Ja, jag tycker det var konstigt att han missade den faktiskt, Lindomen. Ja. Men det gjorde han och Azoro gjorde då 1-0-passning från Mange och sen så trummade ju Häcken igång och visade klassen. Klass. Hur läser du på Djurgården just nu? Men jag tycker första halvlek kan vara rätt bra. Det kändes lite energi faktiskt. Så att, ja, konstigt nog, lite halvnöjd med hur bra det såg ut första. Att, äntligen. Men för lite målchanser liksom. Bakåt kan jag förstå att det blir rörigt mot Häcken med den hastigheten speeden de har. Men framåt känns det lite tråkigt att titta på så mycket matcher nu utan att de gör mål eller kommer till riktiga lägen. Ja. Det är lite tråkigt. Ja. Men visst, första halvlek är skitkul. Det kändes hoppfullt. Okay, så... Hoppades på ett kryss kanske. Ja. Men även fast det är hoppfullt om man gör en bra halvlek när man ändå tappfaller som man gör. Nej, men släpper in 4 bollar. Det är superdåligt. Alltså, du kan ju inte truppen känna att vi hade ändå en bra första halvlek att ta med oss. Nej. Alltså, grejen är ju att man dels möter man ett bättre fotbollslag. Mm. Det får man ju erkänna. Det är bättre spelare. Och så släpper man in 2 mål på fasta. Mm. Och där tycker jag att det visar att Djurgården inte är kanske där man vill vara. När det går lite tyngre, man är inte jättesugen på att försvara fasta. Alltså man gör inte med hela, alltså du vet, det är inte för hela livet att få bort bollen. Alltså det är ju lite det här mentala att så här, du har din struktur men så här, när bollen kommer in då ska du ha bort med bollen. Mm. Det finns ju inte där. Nej, men jag köper det. Men vi mötte Rungen sen nyligen. Ja. Och då var det ju kanske 3 minuter vi var med i matchen. Och sen kände man att det var helt kört. Ja. Samma sak här, började vi tappa lite grann. Men då kommer vi ändå igen och så lite vågor fram och tillbaka. Och det var det fan hoppfullt att liksom... De inte bara så dog efter 10. Men jag tycker det blir så tydligt om du jämför båda stjärnorna i respektive lag. Alltså Larsen och Wikheim, eller stjärna, men alltså de spel som kan göra det lite extra. Ja. Wikheim har... jag vet inte hur många lägen han har där han ändå kan skapa någonting. Skapar ingenting.
Larsen viker in i banan och drar den i bort och kryss. Alltså, det är ju en klyscha, men mål för andra matcher. Det är ju ett mål som händer. Viken ska återigen, alltså han måste skapa mer på de lägen han har. Ja. Han får bollen i så många en mot en lägen. Och han bara slarvar bort dem. Ja. Han bara sumpar lägena. Ja. Och det är ju för dåligt. Samtidigt som Häcken i sin tur har spelare. Som de får läget så producerar de. Mm. Vad skulle du säga, alltså, som ändå ser fotboll på ett annat sätt än i alla fall jag gör? Vad gjorde Häcken till den andra halvleken? Jag tycker Djurgården inledde ju halvleken ganska svag. Mm. Tappar bollen som man försvarar inte bollen på samma sätt. Och då blir det här, ja, det gynnar Häcken mer och de får komma till fler lägen. Och det var ju så att de tog upp Gustafsson bra i första. Men i andra får han ju röra sig mer fritt. Och det är ju lite av en konsekvens för att Djurgården tappar bollen i andra lägen. Som gör att man hinner inte plocka upp honom. Så han får ju styra lite mer i andra halvleken. Det är liksom ganska bra press i första också. De har inte sett så mycket av allt. Liksom. Men jag tar ju med mig verkligen Azores insats här. Mm. Jag tycker att det var positivt. Mm. Hur han ändå börjar... Liksom, vilken skillnad det blir när han bara springer. Skapar oreda. Och, liksom, jobb. När han bara går in med en 100% inställning. Ja. Då är han ju bra. Men det är ju en kombination av ett bättre fotbollslag i spelet, men också just nu med bättre fotbollsspelare. Alltså rent individuellt. Såklart. Alltså, så här, det målet som Larsen gör, det är för att han är en väldigt begåvad fotbollsspelare. Ja, verkligen. Det handlar inte om att Häcken är så bra som fotbollslag, att han kan göra det. Nej, även om de kommer till det läget, men det är ju inte mycket av det. Men det är inte så att Wikheim kommer till färre sådana lägen än vad Larsen. Nej. Men jämför. Mm. Precis. Nej, det är ju mycket sådär, för det är ju, ofta supportrar landar ju ofta i att så här, spelarna kämpar inte, spelarna springer inte, det är för dålig inställning, och jag har ju alltid svårt att se att så här, visst att man kan ha bra och dålig inställning även på den nivån, men generellt så är det ju fotbollsproffs och de har liksom det där i sig, att de går ut och så gör de det de kan och sen så är matchen över. Det handlar ju om att Häcken är mycket bättre, alltså det är så här, det är inte... Det handlar inte så mycket om, visst man kan kolla på löpmeter, de kanske sprang lite mer än Djurgården, det vet jag inte. Men för mig handlar det om det som sker på plan, att Mattias Högmo har fått till ett mycket bättre spel tillsammans med bättre fotboll. Nej, men de korrigerade i halvtid skitbra ju, och sen tror jag Djurgården har något att förlora på något sätt. Så någonting händer ju mentalt, det är inte samma lag på något sätt. Det blir ju det här fasta, jag tycker det är ganska bra exempel på hur man kan se på ett fotbollslag, hur ett fotbollslag mår, hur när det blir hörna, hur tar du in i straffområdet? Ja, men alltså innan den här spelaren har sprungit ut. Är det gamnacken när du går in och bara, försvarar en hörn nu? Eller är den här, fan, nu ska bollen bort. Och Djurgården släpper in 2 mål på fasta. Och gör man det, då är man ingen topplag. Nej. Nej, precis. Sebastian Larsson sa det i intervju förra året också. Att så här, och för det är många supportrar som var på AIK då. Om i höstas när så här, ja, det springs för lite och det jobbas för dåligt. Mm. Och så här, när man har sådana spelare som till exempel Sebastian Larsson. Då kan man tänka sig att han gör vad han kan. Och det sa han ju själv. Att så här, jag vet att det är många som tror att vi inte gör vad vi kan där ute. Och vi gör precis liksom allt vad vi har. Vi ger allt vad vi har för att kunna vinna den här fotbollsmatchen. Men om man springer... Man kan springa hur mycket som helst, men om man springer fel. Så spelar det ingen roll. Nej, vi ligger helt fel i pressen. Och vi kommer in fel... mot Häcken. Det spelar absolut ingen roll om jag springer liksom 30 mil den här matchen. För hade någon gjort det, hade gjort någon lagkamrat. Alltså det syns ju på den nivån. Ja. Det går ju inte att halvfarta. Så tränare, det är ju alltså, ja, det är svårt tror jag att gå på halvfart i allsvenskan i de här lagen. Hur de polare ser till det eller att du blir utbytt. Men så är det klart att det finns slappa fotbollsspelare. Ja, och så här, du var besviken på Azoros insats mot Göteborg till exempel. Han hoppade in och inte spelade. Så kan det ju absolut, sådana typer av insatser. Det finns ju såklart att det är spelare som underpresterar även inställningsmässigt också. Men det är inte det som generellt är ett problem, upplever jag, när ett fotbollslag går dåligt. Men det här är ju Sveriges bästa lag också. Jag vet, jag menar bara så här, det är ju ingen bra start på säsongen heller, generellt, alltså poängmässigt. Även fast du ser saker som du tycker är bra i spelet. Men jag menar bara så här, ni känns ju ändå inte så, alltså... Det är ändå en överkörning. Alltså på pappret är det ju det. Det känns ändå inte som att ni är, alltså, förkrossade på det sättet. Så här, om man jämför till exempel som AIK, jag menar matchen mot Sirius i helgen efter slutsignalen. Där händer det väl så mycket andra saker i klubben också som inte fungerar på ett annat sätt. Som också byggt upp en annan frustration, antar jag. Men jag menar, det buas ju. Hade det här varit på Tele 2, tror ni det hade buats?
Mm, ja, absolut. Så alltså, 4-1 ja, hemma. Ja, det var upp till 2 där. Ja. Absolut, mm. Absolut. Men det var också i den cupmatchen är väl ganska närminnet också. Alltså fick ju stryk på förra veckor sedan liksom. Mm. Sen är de så pass bra så att, jag kan förstå vad du fiskar efter, men jag tror inte att Djurgården är nöjda på något sätt liksom. Nej. Men det sagt. Nej, jag håller med. Men sen är det också Kim Tolle känns upp. Det är inte jätteoväntat den här säsongstarten heller från Djurgården. Alltså det har ju det är 3 förluster på 6 matcher. Ja, varför är det inte väntat? Eller oväntat, men jag tycker inte. Jag tycker ju försäsongen och hösten, det har tycker jag varit en liksom trend som har gått ner. Och sen med 3 torsk ännu mycket. Ja, 3 torsk, ja. Okej. Men, varav 2 är Halmstad och Degerfors. Ja. Som jag väntade dock. Nej, jo, kanske på ett sätt där har vi det. Ja, men där ska vi, då borde vi ha kryssat den här matchen. Väntat och oväntat. Men ja. Det är just där att det är lite... Ja, då offensiva spelarna är inte i form. Det enda oväntade resultatet för Djurgårdens del är ju krysset mot Sirius. Ja. Det hade man kunnat tänka sig 3 poäng. Mm, annars så är det ju 3 väntade förluster och 2 väntade segrar hemma mot Blåvitt och hemma mot... Nej, men jag håller med. Ja. Nej, men sen är också, det blir också rätt kallt i många andra klubbar så att det är också lite så här, man går under radarn kanske. Lite grann. Men internt tror jag inte det är så. Det är inte jättenöjda. Nej, men det är väldigt surt att konstatera att nästan till allting är kört redan efter 7 6 omgångar. Nej, säsongen är ju tvär över. För alla Stockholmsklubbar. Ja, och så är det ju. Det är bara att blicka framåt. Ja, men vi ska prata om andra lag som gör det bra också. Mm. Men det ska vi göra alldeles strax. Men, Djurgårdens schema då. Kalmar, Bayern, Mjällby, Häcken, AIK, Elfsborg. Säger ni? Kunde bara radda hela säsongen. Det har liksom alla matcher fram till oss. Nej, men vinn derbyn då. Det är det viktigaste. Ja, det är klart. Nu. Nej, men det är ett tufft schema, men det kanske är bra också. Ja, verkligen. Det känns som att de taggar till mot topplagen i alla fall. Mm. Dock så är ju ska sägas, av de här 6 matcherna som jag läste upp så är ju 4 på hemmaplan och den mot Bayern är ju på bortaplan då, så att säga, så att 5 av 6 matcher är på Tele2. Mm. Ja, det har ju varit bara, det är ju bara 2 hemmamatcher så långt som de spelar. 4 borta alltså. Mer konstgräs. Ja, precis. Det är väl någonting som jag vet inte. Talar för det, eller? Det gäller ju att dra in lite poäng här. Men sen, Kim och Tolle är väl sådär lite så också. Eller att de kommer inte att ta sig ur det här och vinna 8 i rad någon gång. Men frågan är bara när det sker. Mm. Det är väl så man känner. De är så pass duktiga till det, tycker jag. Men man får väl njuta av fighten mellan Häcken och Malmö? Ja, när möts de första gången? Ja, det är, jag ska kolla. Jag är väldigt nyfiken på det också, för det blir ju... Det blir en seriefinal. Ja, alltså. Men man ska lira av Kiese Thelin mål ikväll. Det känner man ju ändå. Att... Ja, var... Kan han göra mål igen? Är det inte lite för många matcher i rad nu med mål? Någon gång måste du vända. Jag hade assist på Trent Alexander-Arnold 6 matcher i rad. Det gick ju åt helvete. Vi har Malmö FF Häcken den 21 maj. Oj. Oj. Ooh. Mm. Nej, de är faktiskt på en helt egen nivå nu, båda två. Det, håller vi kanske det, Häcken lite högre just nu? Det är Elfsborg som, ja. Som presterar så här, hyfsat, håller jämna steg. Men, ja, och de kör över Halmstad igår med 6-1. Lite samma grej, alltså, sen har inte jag koll på hur matchbilden ser ut. Men jag menar, Halmstad är väl också, de går väl också i paus med ledning. Ja. Och så sen bara smäller det. Alltså likt Djurgården, tycker jag. Väldigt märkliga mål också, så här, eller snygga mål förvisso, men så här, lite... Kalabalik ut för straffråd, Baidu lägger någon snygg klack och ser friläge så bara rullar Ockelse och Ondrejka i målen. Men de har ju också... Alltså... Saknar de ändå Bernhardsson som är typ deras bästa spelare? Ja, men då har du ändå Ockelse och Ondrejka och Gudi och sen Baidu. Alltså den offensiva spetsen, det är inte många lag som har den i Allsvenskan. Nej, precis. Det är bara 2 andra. Och så Römer och Söderberg bakom. Mm. Nej, det är ett bra lag. Det är sån, måste vara en mardröm om man är sån PR-chef på Allsvenskan med Häcken och Elfsborg. Det är inte kul. Nej. Svårsålt. Ja, man tänkte 3 Stockholmslag och Malmö. Och så, this is... Så som alla tippade tabellen. Topp 5. De 3 Stockholmslagen, Häcken, Malmö och sen var det Elfsborg på 6:e plats. Det var ju så alla jobbade. Det blev inte riktigt så, eller? Så kan det vara. Vi får väl se hur det blir. Det är fortfarande 6 omgångar in, men det känns inte så i alla fall. Vi ska ta en reklampaus och när vi är tillbaka då ska vi prata med Adam Ståhl som är spelare för Mjällby och mötte AIK igår. Och sen så ska vi ringa upp Micke Stare och då blir det ännu mer allsvenskt fokus. Så gå ingenstans. Ja, då ses vi på lördag. Då ses vi på lördag. The
det känns som att det bubblar lite där. Mm. Det kan hända någonting med tanke på intervjun efter också när han säger att han inte får de passningar han vill ha och han riktar lite kritik mot sina medspelare. Det var väl typ en gång jag tycker han skulle få den, det var tydligt, men det är ju så här, ja. Han får ju bra läge att nicka, men nickar rakt på. Mm. Och det är ju i alla fall en bra räddning ska sägas. Ja, det är positivt. Ja, alltså, ja. Inget fel så. Mm. Det är positivt att han kommer till lägen i alla fall och börjar det. Men nej, han är väl inte i superform. Han har gjort noll mål på tävlingssäsongen. Så, Då var ändå var 3-4 matcher sen så var han ju, då hade han ju en jävla massa bra lägen och ja. Och var ganska bra avslut några stycken också som, men än blev inte mål liksom. Nej, precis. Jag för då var han ju fortfarande när han är på kanten. Mm. Någon gång när man löper kan ju faktiskt bollen komma också så man kanske kan få göra någon mål snart, så han lägger lite målskydd upp. Alltså det är ändå en syrlig passning till. Det var väl jag tänker mig, det var ganska mycket frustration efter den här förlusten bland spelarna och då jag lägger ingen jättevärdering i de här uttalarna. Alltså, han är anfallare och vill göra mål och vill ha bollen och löper ibland ganska bra. Sen skulle jag vilja att han löper kanske mer mot mål ibland, inte bara upp mot sidorna, som han är väldigt bra på, men det leder ju inte till några frilägen eller så. Men nej, det är absolut inte bra just nu i Djurgården. Det är... nej. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon avsnitt nummer 201 och ingen sitter ner än så länge. Fabbe hämtade hörlurar, Viktor hällde upp lite vatten. Det är jag som var så på Robin Berglund. Jag gjorde ett klipp på det där i början av veckan. Aha. Jag kommer alltid sent. Alltså. Det är precis en fotbollsmorgon lördag, då är det Sabri som tar den rollen. Ja. Men jag heter Axel Inslander och vi har Fabian Ahlstrand, Viktor Enberg och Myggan i studion idag. Och du har din Rexham-mugg också. Mm, eller det är inte min mugg, men jag tror den kom till kontoret igår. Det är Paul Mullin. Har ni bra koll på Rex? Jag har inte riktigt... Inte sett serien heller? Nej. Jag har inte gjort så det. Så de gick upp? Exakt, de gick upp nu till... Det missar du lite. Nej, bra. Shit, du har koll. Ja, det visste inte Axel. Jo, det visste. Ja, det har jag missat. Ja. Vem är Paul Mullin? Nej, men det är ju deras superforward. Okay. Som de värvade honom i förra året när de inte gick upp. Alltså bara för att han spelade ju, jag tror det var i Cambridge eller något sånt här. Alltså ja, exakt. Så det var ju verkligen så här prestigevärvning, alltså som en stjärna. Alltså det är ju som att en League One-klubb nästan skulle värva en Premier League-spelare. Ja. Inom mitten. Nej, verkligen. Men Solanki skulle typ gå till en League One-klubb. Det där är typ läst om att han... Att han så han gjort jävligt mycket mål. Fansen älskar honom. Det var lite så här när man följde serien till och med att spelarna... Ja, men det var väl kanske lite regisserat, men de pratade om så här, hur mycket tjänar han då? De andra gick och liksom spelar i någon lig. Men ja, han har gjort otroligt mycket mål i alla fall. Han är ju liksom fixstjärna. Det blir nästan som att när man inte har hängt med från början, då blir man liksom motståndare istället. Alltså, mätt blir man. Så här, våga vägra Rexham. Mm. Allt det där. Jag såg den där serien Welcome to Rexham när den gick i höstas. Så de har ju ändå haft mer koll. Och de får ju så mycket uppmärksamhet. Nu ska de ju liksom försäsong spela mot Man United. Och det är ju sånt, alltså i USA någonstans i sommar. Så det är men säsong 2 blir ju kul. Väldigt kul. Då får man ju följa när de går också köpa. Bra serie ändå. Nu ska vi prata med stålmannen i Sölvesborg, nämligen Adam Ståhl. Till att börja med, Adam, god morgon och välkommen till fotbollsmorgon. God morgon, gubbar. Tack så mycket. Tackar, tackar. Du, det var 0-0 igår mot AIK. Bara inledningsvis, dina tankar om matchen? Ingen höjdare skulle jag inte säga. Jag skulle säga att den poängen kändes nästan lite som 3 poäng. Jag tycker AIK var jättebra igår. Och vi var egentligen stabila i försvar, men riktigt svaga offensivt. Det är egentligen min summering av matchen och belag. Ja. Vad upplever du att det beror på? Att ni inte är bättre offensivt? Först och främst skulle jag nog säga att AIK gör det bra. Alltså brännaren kan ju oss. Alla spelar in, alltså in och ut. Så han vet vad vi vill göra och vad vi föredrar i offensiven. Så vi kommer inte till de ytorna vi vill. Och sen så känns det som att vi kanske har
det var för mycket fokus på defensiven, att vi ska vara solida där bak, så det blir ett anfallet blir lite lidande. Mm. Den offensiva fotbollen, och det är där vi står och trampar lite nu. Hur mycket pratar ni om AIKs inledning av säsongen inför matchen? Jag tänker som en mental grej att gå ut och stressa dem från start. Ja, jo, men det gjorde vi, herregud, det är klart. AIK hade ju behövt en vinst, det är klart. Så det är någonting vi snackade om, men samtidigt så var det med att vi fokuserade på vårat spel. Vi kommer från två förluster. Och kände att det var dags att få lite revansch. Och AIK kändes ändå som en match som vi kunde få gå ut och sätta lite prägel och visa att vi är fortfarande med i matchen. Men det blev inte rätt igår. Det blev inte rätt igår. Jag tycker AIK gjorde en jättebra match. Jättebra match. Ja. Ja, men ni förlorade ju på Grimsta mot BP, och så var det torsk mot Elfsborg, och sen nu inga mål mot AIK heller. Det är ju lite snålt framåt då. Upplever du att det här är någonting övergripande under hela säsongen, att ni är lite för defensivt viktade, eller är det någonting som har skett de senaste matcherna? Alltså, jag skulle nog säga att det har varit med ett tag. Att vi har liksom lagt så mycket fokus på våran defensiv, att våran offensiv har blivit lidande. Jag tycker vi kan vara väldigt bra i omställningar, men det lämnas också lite åt slumpen att har man krut i benen och springer liksom 80 meter om man har legat lågt. Men sen det är någonting man får jobba på under en längre tid liksom, i utveckling av anfallsspel. Det är det svåraste inom fotbollen, att göra mål. Men jag tycker vi hade ett bra stim där i slutspelet i Svenska cupen, eller mot liksom Hammarby och Kalmar. Men sen känns det som att det har gått ner lite från... Istället för att utvecklingen gått framåt, så har det kanske gått lite tillbaka. Mm. För det känns ju ändå som en del av Mjällby också, att ni är svåra att besegra. Så att det kanske... Jag vet inte om du håller med, men svårt att skruva på det för mycket, för då lämnar man lite det som är grunden i Mjällby, eller håller du med om det? Jo, jag håller med dig. Jag skulle säga att vi är ett av de starkaste lagen defensivt, och börjar man ändra för mycket, så kanske det man är bra på blir sämre liksom. Man säger att man ska börja få en sjuk offensiv och lägga fullt fokus på det, och kanske blir att det blir lite sämre i defensiven, men ja, det är en balansgång, är klart. Det är en balansgång, så jag håller med dig. Har ni pratat någonting om det? Alltså att ja, men vi funderar på att byta spelsystem, eller göra någonting, någon större förändring för att få det spelmässigt att förändra sig? Nej, alltså eftersom jag ändå har varit så bra bakom, så känns det som att okej, vi kommer ändå komma till chanser offensivt i varje match. Så det är ingenting vi har snackat om, men vi kommer förmodligen snacka om det idag när jag åker bort i träningen. Liksom snacka hur vi ska ta steg i anfallsspelet. Det känns som vi faller ur lite, att vi inte har centrala genombrott. Att det blir väldigt mycket söka kant och inlägg. Men det är ingenting man kan gå på liksom, i 90 minuter. Måste vara lite mer sköna klappspel kanske i fickorna och så. Så nej, vi kommer nog förmodligen snacka om det idag. Det är någonting vi måste utveckla liksom. Har ni träning idag? Jajamän. Eller ja, det är träning. Det är bara att gå till gymmet och chilla lite på cykeln. Ja. Men för din egen del då, Adam, du kan ju spela på alla möjliga positioner, känns det som. Back och wingback och ytter och, ja, och så vidare. Anfallare för den delen också. Hur ser du på dig själv som fotbollsspelare? Hur jag ser på mig själv? Nej, men jag är egentligen en spelare med spetsegenskaper. Springer mycket, snabb, stark. Så jag passar in i rätt många positioner. Sen just anfallet skulle jag nog inte säga är den positionen som passar mig absolut bäst. Jag har varit kant i stort sett hela mitt liv. Så där känner jag att jag hör hemma. Men om det är så att tränaren vill ha mig på anfallet nu för att det ska ge laget någonting, så får man lägga egot lite åt sidan och liksom köpa den rollen man har nu. Varför vill han ha det där uppe? Det har jag faktiskt inte frågat han varför, men det är alltså jag är bra på huvudet. Det är mycket inläggsspel. Mm. Jag är bra på huvudet, bra spänst och det är mitt pressspel och snabbheten överlag. Och sen tycker jag ändå att
om man får se det själv, att jag har en fotbollshjärna liksom att kunna läsa av ytor och så vidare. Men det är ingenting vi har snackat djupgående, utan jag har liksom bara accepterat rollen och gnuggat på, om man säger så. Mm. Vad var det som du upplevde att AIK gjorde bra igår som gjorde att ni inte riktigt kom loss? Jag tyckte att de hade en väldigt bra speluppbyggnad. De kom runt mycket på jättemiskant. Åt igen och där. De föll ur med sina åttor väldigt bra, samtidigt som de ändå höll sig centralt när de skulle vara centralt. De kom till farliga målchanser. Jag vet inte hur många de i alla fall. Vi har ju Gudetti Snick som ska vara 100% mål liksom. Sen hade de någon ribba, Fischer hade någon tå. Jag tycker de kom till chanser med ett bra etablerat anfallsspel. Och sen så låste de ner oss totalt. Jag tror inte vi har en riktigt farlig chans ens igår, om jag ska vara helt ärlig. Nej. Det är en jättebra match av AIK. De kanske förtjänade mer, men vi hade lite turen på vår sida och fick med ett poäng. Mm. Det låter ändå som att du tänker mycket taktik när du pratar, Adam, just med så här åttor som faller ur och jobbar in centralt och en bra speluppbyggnad. Han har lärt sig mycket när han fått spela på alla positioner. Ja, det är sant. Du kan ju alla positioner. Ja. Kanske därför. Men är det så att du är intresserad av taktik, men att du ändå så här tycker att det är lite intressant? Jo, men det får jag säga. Alltså, jag är inte den gubben som sitter och kollar väldigt mycket så här Premier League och Serie A på fritiden liksom. Det är ingenting jag pallar, men när det kommer till att spela själv så tycker jag det är jävligt intressant och ja, med taktik och så vidare, och det är någonting, om jag ska veta, eller så är det någonting jag fått av Brännan. Brännan är ett jävla geni när det kommer till just den biten, så han får en att se fotboll på ett annat sätt efter man har haft han som tränare. Skulle du säga att, alltså, att du ändå gillar det taktiska och kan intressera dig av det, är alltså hur så här procentuellt i ett lag, eller hur ovanligt är det att, jag menar, det känns som att många fotbollsspelare bara, man spelar fotboll ungefär, alltså så, att man inte är så intresserad av den biten. Anser du att det ändå är, du hör till en minoritet? Jag vet inte riktigt om jag kan hålla med det. Det känns ändå som att folk är rätt intresserade. Jag vet inte om det är minoritet, men jag kanske är en av de fotbollsnördar som sitter och analyserar våra matcher 2-3 gånger efter våra match. Och se om jag kan hitta något sätt att antingen jag gör det bättre, ska kunna göra det bättre, eller att laget gör det bättre. Men det är någonting jag är intresserad av. Och jag tror det är så du kan, om du är nörd inom det, så kan du få utveckling i det stora hela liksom. Okej, men om drygt 2 veckor, Adam, då väntar cupfinal för Mjällby. Hur mycket går man och tänker på den matchen när man representerar Mjällby? Det är mycket. Det är mycket, mycket surr om matchen och mycket hype runt matchen. Ja. Klubben har ju aldrig varit i en final så innan. Så det är väldigt stort för klubben. Och för oss spelare är det också en väldigt stor match. Så det är mycket snack och vi är extremt taggade för det. Tror du att det kan spela roll att, alltså, att spelet, resultaten kanske inte har suttit så? Jag menar, var det inte Axén som var inne på det, att det kan vara inför säsongen så att det kan vara ganska farligt om man är ett, vad ska man säga, ändå ett mindre lag som tar sig till en sån final, att det ligger ett sorts att man i tankarna fram till, ja men det är ändå några månader av säsongen innan finalen spelas. Ja, men det här, ja, det kanske stämmer, men sen jag vet inte, det är inte som om man går runt och fokuserar på veckodagarna så, utan man ser mer fram emot att det blir en riktigt, riktigt rolig match och att det blir en stor chans, liksom möjlighet. Så jag skulle inte säga att det förstör fokuset, men kanske undermedvetet, jag vet inte. Men det ska bli jävligt kul i alla fall. Adam, innan vi släpper dig, vi ska ställa en musikfråga här. Om du fick välja en låt att lyssna på resten av livet, vilken låt har du då valt? Oj, då ställer vi mot väggen här nu. en låt. Då ska jag säga Kartellen, Allt som glimmar. Kartellen, Allt som glimmar. Allt som glimmar, precis. Har du hört den? Nej, jag tror inte det alltså. Nej. Det är en riktig jävla banger, där får ni lyssna på. Ja, banger killar vi. Vi går ut med den idag, när vi avslutar. Det är det. Bra.
Och varför är det den du väljer? För den funkar till allt. Den funkar bra i bilen, den funkar på gymmet, den funkar när man är hemma. Den låt jag uppväxt med. Jag och grabbarna lyssnade mycket på den. Den är grym. Den är en grym låt. Ja, kanon. All right, men då så säger vi så, Adam. Lycka till nästa match då framförallt. Det är på tisdag mot Bayern på bortaplan. Precis, precis. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Ha det bra, Adam. Ha det bra. Ha det bäst. Hej. Hej. Ja. Nej, men, ja. Vadå? Nej, men han var intressant för AIKs insats igår. Mm. Är ju jätte, jättebra. Tycker du det? Ja, det tycker jag verkligen inte det. Den kan inte bli så mycket bättre än vad den är. Det är AIKs bästa, spelmäns bästa match för säsongen tycker jag. Mm. Jag tycker man gör väldigt mycket bra saker. Alltså jag håller med om att den är absolut tillräckligt bra för att vinna matchen i alla fall. Det som jag kan uppleva är att om du återigen jämför med de övriga topplagen i form av Häcken, Elfsborg, Malmö som just nu är topp tre. Att de skapar så pass många lägen att du har råd att bränna lägen också. AIK har liksom inte råd. När Gudetti missar den här nicken, då är det så här, det var det läget. Eller så här, när Fischer, och det här Fischer-läget är också så här, ja, det är en skarv som, det är inte ett 100%, alltså det är en bra räddning, men det blir inte alltid mål därifrån. Och så är det ett skott från Billy utifrån som går i ribban, och sen ja, har vi det här stoppskottet. Så det är egentligen de två lägena, Faraj och Gudetti tycker jag, de två lägena som finns liksom. De andra uppstår lite från ingenstans. Och som sagt, de borde ha varit matchen, men jag tycker det skapade lite för få. Ja, ja kanske. Men det måste ju vara mål på ett av de där lägena. Mm. Det måste ju vara det. Mm. Och sätter Gudetti nicken i början och varje 20 minuter, då är det Ja, då kanske det hade lossnat lite. Så kan det ju vara. Och det kanske är också därför som det lossnar för Häcken och Elfsborg. För Elfsborg gör 6 mål för att de redan har gjort några stycken. Och att det bara fortsätter. Det vet man inte. Men, Vi får fråga vår nästa gäst. Ja, precis. Det var en som kan fotboll bättre än vad vi kan här i studion. Vi ska prata med Discoverys expert Mikael Stare. God morgon, Micke. Och välkommen till Fotbollsmorgon. Stort tack. God morgon. God morgon. Det fanns 4... rätt intressanta fighter igår i Allsvenskan. Vilken fastnade du för igår? Nej, det var väl alla matcher är intressanta på sitt sätt, men det är klart att man kikar lite extra på Häcken-Djurgården. Ja. Är du bra på att kolla på flera matcher samtidigt? Alltså, det beror på hur man ser på det. Utifrån ett rent analytiskt perspektiv så är inte det optimalt. Man ska uppdatera sig och någonstans på en generell förhållandevis stark eller starkare generell bild ändå, så är det väl då funkar det. Men om man ska liksom, om man ska kunna göra någon form av matchanalys utifrån om man ser tränarperspektiv, då går det inte det. Nej. Hur la du upp det igår? Nej, det var nog, jag höll på med andra bitar också. Jag höll på förberedd, men jag ska jobba på matchen idag mellan Norrköping och Hammarby, så att det var mer av en något lättsammare analys som jag gjorde igår än att kanske man fattar och djupare. Ja. Vad är, jag tänker vi ska prata om de matcherna igår, men också de matcherna som ska spelas kväll då, Micke. Men vad är dina reflektioner efter den matchen på Isingen då, mellan Häcken och Djurgården? Nej, men alltså det är bara konstatera att det är två bra fotbollslag. Att uppenbarligen så är ju Häcken i flowet och de har många inledat skickliga spelare. Och det är klart att det är bara konstatera att Djurgården är inte riktigt där man vant sig att se dem de sista åren. Och det är klart att också med det fina spelet i Europaspelet och sådana bitar. Så att det är klart att de är inte lika vassa och lika skarpa som tidigare. Den är väl ganska enkel för alla oss att se. Så att så får vi se, nu känner vi både ledarskapet och många av spelarna där, så att de kommer vända det här, det är helt övertygad om. Men det är klart att det är jobbigt om man ser att, liksom, att toppkonkurrenterna seglar iväg lite grann. Det tror jag stressar dem lite grann. Under när du har varit tränare, Micke, har du märkt av någon? För jag kan tycka, när man ser Djurgården på defensiva fastsituationer, att det är lite mycket gamnacka, att man inte tycker att det är lika roligt att försvara defensiva fasta. Har du sett när du har tränat laget ett samband med att när resultaten går lite emot, det är liksom inte lika roligt att försvara fast situationen, det är inte lika roligt att springa 30 meter hem i en defensiv omställning och så vidare. För det tyckte jag man kunde nästan se igår på de målen Djurgården släpper till på hörnor, att man, det är inte samma mentalitet där
som det var kanske till exempel förra året? Jag tror att tröjorna är oftast är lika våta av sätt oavsett om man har vunnit eller förlorat eller om man har gjort en bra eller dålig match. Så generellt sett så. Men det är klart att det är det som också skillnade, men det lyser inte på samma sätt och det är inte lika kul att spela fotboll när man känner att man inte är i flowet och att man inte får resultaten och sånt. Det är det som är grejen liksom, att när man väl hamnar i skiten så är det så att man fortsätter vara där. Så, så det är klart att det är mycket roligare än någon som skiter och nickar bort en hörna när det är, man är mer, lyser mer om än när man nickar bort en hörna när man leder med 2-0 i slutminuten eller när man typ ligger under med två puckar. Så är det. Så att den är inte så, men det är alltså någonstans att jobba med de här grejerna och utveckling fast det inte går bra, fast man har förlorat matcher, fast man inte ligger toppen i serien, fast man inte uppfyller förväntningarna. Det är ju det som är tjusningen med fotbollen liksom, att det är massa olika utmaningar hela tiden så att det är både det som är jobbigt och det som är härligt. Ja, för att när det kommer till Djurgårdens problem senaste matchen, det känns som att många personer har svårt att sätta fingret på vad det egentligen är som är bekymret. Om man jämför med AIK till exempel så är det så här, men det är ny tränare, det är mycket nya spelare. Det kanske behövs tid att det ska sätta sig där, men Djurgården har ju i stort sett ganska mycket samma trupp. Det är några nya spelare, men det är samma tränare och det mesta fungerar på samma sätt. Men plötsligt så går det inte lika bra som det har gjort tidigare. Vad har du identifierat, Micke, som är skillnaderna eller vad är det som gör att det går lite sämre inledningsvis den här säsongen? Nej, men jag tror väl att jag tror säkerligen att de tränar på ett liknande sätt. Jag tror säkerligen att de någon som säger är pricksäker i analys och sådana saker, det förutsätter jag liksom. Så, sen är det klart att Europaspelet tror jag någonstans tog mycket kraft och det är klart att det var extremt inspirerande såklart att spela sådana matcher mot bra lag och med den framgången som man hade. Så jag tror att det är liksom lite av liksom på något sätt ska säga, det spetsiga rann av lite grann i samband med Lars Borsman-matchen. Sen så har man ju uppenbarligen presterat även efter det, men inte med den kontinuiteten. Jag tror det är det som är att vara bra år ut och år in när man liksom någonstans liksom fortsätta och orka och följa upp framgångssäsongen. Det är det som är utmaningen. Så just nu så kämpar Djurgården lite grann. Men jag är helt övertygad om att de kommer att liksom komma tillbaka igen. Sen så är det klart att det gäller ju att liksom, de vill ju, även fast man kanske inte är mer än yttersta toppen, så gäller det liksom, det är nästa match som gäller. Se till att vinna den, så bara att fylla på en konto och så har man kontakt helt plötsligt. Men det är bara, så är det på den här nivån. Att man, det är tufft som fan idag när man förlorar på Hisingen igår. Sen om man åkte hem igår eller man åker tåg hem idag eller man flyger. Det är bara att se till att tillbaka och träna på kakorna och ta den för nästa match. Liksom. Det är så det är. Så att, jag tror att det är så pass många bra spelare där och bra ledare. Så jag tror att de kommer sluta tillbaka. Sen om det räcker hela vägen till ett SM-guld eller om det är till medalj, det återstår att se. Men att jag tror att definitivt att Djurgården kommer vara där uppe, det tror jag. Häcken då, hur imponerad är du över Häckens insats? Jag är väldigt imponerad över att de liksom, att de bara kör på. Att de har också haft en kontinuitet i sin spelartrupp och sådana saker. Men de har ju liksom, det finns ju inte en millimeter av känsla bakfylla från förra årets liksom, SM-guld. Och det tycker jag är grymt imponerande. Den hade i så fall redan kommit. Nu är de uppenbarligen i finalen i Svenska Cupen och är topp i Allsvenskan. Så det är klart att de är. Det är superimponerande arbete som de gör där dag ut och dag in och spelarna levererar och så. Många kvicka, inrätt skickliga spelare och titta bara vilka mål de gör igår. Så att det är jävligt imponerande här på Kicken faktiskt, det måste jag säga. En annan match som spelades igår och det var ju Kalmar mot Sirius. Den matchen har vi inte pratat så mycket om här i fotbollsmorgon än, men den slutade ju 2-2. Kalmar tog ledningen både 1 och 2-0 genom Mileta Rajovic och sen så kom Sirius tillbaka och kvitterade i stort sett i sista sekunderna av matchen. Kalmar har ju också imponerat, Micke, inledningsvis. Hur ser du på deras start på Allsvenskan 2023? Jag jobbade på den första matchen med Discovery när de mötte Malmö. Det var väl
Malmö vann med liksom välförtjänt, men de var inte så långt borta trots allt. Sen har de ju gjort jättebra. Det är klart att krysset mot Varberg och det är klart att Sirius-matchen här, det var ju, det är klart att leda den matchen och sen på naturgräs mot en Sirius som inte ser så här jättestark ut, så det är klart att det var ju missräkning, men extremt bra att de har fått igång sin forward. Det är klart att man, alla spelare som bara har spelat i en annan division har en viss frågetecken kring. Och han levererar, så där nej, men jag tror att Kalmar definitivt är ett topp 4 lag när i alla fall topp 5 lag när säsongen avslutas. Verkligen. Ja, men också en liten hyllning till Sirius som ändå lyckas komma tillbaka då till 2-2. Känns som att Sirius är ett lag nu, de kryssade på Friends, nu kryssar de borta mot Kalmar, men de har fortfarande inte vunnit någon fotbollsmatch än. Svåra att sätta fingret på var man har Sirius kanske, eller hur upplever du Sirius, Micke? Kanske inte det där sådär superspetsiga. En hel del bra spelare, men inte sådär superspetsiga. Så att det är, nu möter de väl Elfsborg i nästa omgång på hemmaplan. Den är tuff för dem. Så. Men de behöver ju vinna snart. Liksom, bara två. Men det är klart att de och de åker bussen hem med en god känsla. Det är klart att det är upphämtning där och en poäng. Så jag tror så här, så länge man tar poäng så är man ju med, och uppenbarligen så är de i det. Så att det är, så letar de efter tre poäng, men känslan att ibland så är det så att så måste som fans och fotbolls alltså de som är utanför den som den innersta kretsen, att det är stor skillnad och vinna, alltså vinna såklart, men att förlora fotbollsmatcher kontra att spela oavgjort. Oavgjort är en, i alla fall en känsla att man är med och att man tar poäng. Sen behöver de ju treorna, men att känslan att de inte är helt lätta att slå, det tror jag är riktigt. Alltså i 5 av 6 matcher har de ju varit underdogs egentligen. Men det blir ju här när matcherna de ska vinna och inte gör det. Då kan det bli stressat, tror jag. Men det gäller när de matcherna kommer att de... För vi, när vi kollar inför säsongen så konstaterar vi att de första 8 matcherna är ju extremt tuffa för Sirius. Ja. Där de är kanske favoriter i en. Men det är ju sen när det lättare matcherna kommer. Det är då de behöver vinna matcher. Ja. Mm. För det här, nu är det ganska... Ja, kör. Sen tror jag att Sirius är ju ingen stressad klubb. Nej. Bra personer runt omkring och bra, så det känns som att de är liksom, de har heller inte som det är klart, man vill alltid komma högt upp i tabellen, men jag tror att de står med absolut med båda fötterna på jorden och är ganska liksom, är ganska bekväma i den här situationen trots allt. Ja. Och måste också nämna matchen i Borås då, Elfsborg Halmstad tog ledningen genom Viktor Granat. Sen i andra halvlek då kom Elfsborg igång och de gjorde 6 mål totalt, vann med 6-1, och de känns verkligen på gång nu, Elfsborg. Micke, tror du att de kan haka på Malmö och Häcken i titelstriden på riktigt här, eller vad tänker du om Elfsborgs start? Definitivt var med om medaljstriden. Sen så är det klart att de har ju många offensivt skickliga spelare och så såg vi på hösten i fjol att de kom igång igen och så att de är från den här matchen så är jag ju mest, alltså det är klart att man är imponerad av deras andra halvlek och deras offensiva spel och att man uppenbarligen gör 6 mål och sånt, men det som för mig som fotbollstränare, ja, med den erfarenheten jag har och följt Allsvenskan nu väldigt länge, så kan vi konstatera att jag är mest förvånad, det är inte att Elfsborg gör 6 mål när man får träff, utan det är att Halmstad bollklubb släpper in 6 mål. Det är för mig det, och det för mig så är det så att det med de trämmen, det uppenbarligen är det så att ibland så kan även de här mest stabila defensiva lagen och små organisationer kan spricka upp, och det är klart att Halmstad släpper in 6 mål på en halvlek, det kommer att ta väldigt lång tid innan de gör det igen, det kan jag säga. För det, nu blir det några försvarsspel igen. Alltså, många pratar ju också om till exempel kring Häcken, att ja, men det kommer bli tufft för dem till sommaren, många spelare kommer eventuellt lämna. Alltså, när man pratar i sådana termer, du från ett tränarperspektiv, ser du det som, alltså också som en negativ grej, eller när man är inne i det där, tänker man så?
om man jämför med Malmö som man ändå tror att kanske kommer hålla stora delar av sin trupp hela säsongen. Jag tror att alltså, som tränare så är man trots, även fast man pratar med om strategi och det, så är det klart att nu när serien är igång så förbereder man nästa matchen och vet att vi har transferfönster, och det är inte otänkbart att det händer saker kring där. Då får man lita på processen tillsammans med de övriga ledarna i klubben, att man kan fylla på och att man gör den, liksom, tar den kalkylerade risken att man tappar den här spelaren, men man behåller dem som bara de som man har och inte förstärker. Jag tror inte att det finns någon, framförallt inte när man jag tror att de som är, jag tror man är mer orolig om det är så att man exempelvis är i ett mittenläge där man är egentligen ett förväntat topplag och tappa spelare, och en av Elfsborg nu som har fått en bra start exempel, eller Häcken som har fått en bra start. Jag tror inte de är jätteoroliga, när de ligger inte sömnlösa över det när man ligger topp tre och allting flyter på, det tror jag inte. Så att trots allt, spelare som man har under kontrakt som man väljer att sälja, då äger man ju frågan själv liksom. Så att jag menar liksom, då kan ju fortfarande säga nej till Bub, så är det ju. Ja, men innan vi pratar om kvällens matcher då, Micke, bara kort kommentar också om matchen på Strandvallen igår, Mjällby AIK 0-0. Vad säger du om den matchen? Ja, men jag överhörde er en diskussion lite grann innan jag kom in, och det är väl bara konstatera att AIK gör ju absolut en ett bra match, och såklart så man ska vinna den matchen, men det är det som är den lilla grejen i fotboll, att man ska inte bara spela bra och ha en bra känsla eller så, man ska ju också stoppa den bollen i mål och döda matchen. Och det är väl klart att den här klassiska grejen är att man ska signera tavlan liksom, så att man kan måla den här jävla tavlan hur snyggt som helst, så måste man signera och få skiten klar liksom, så vet du det. Och det, just nu så är det så att AIK är i ett läge där man inte har det där flowet, men det är klart att de har att man får 0-0 där är kanske inte något katastrofresultat för en tuff match. Och så spelar man bra. Men det är klart att AIK behöver ju rulla dit den här tre poängar. Det kan man bara konstatera. Det är klart att alla som följer svensk fotboll, och i synnerhet AIK-fans någonstans, är ju klart, det är jobbigt för AIK-fans som ser sitt lag ligga så långt i tabellen. Så är det ju bara. Så att, de behöver ju vinna med dem. AIK har nästa match. Malmö borta. Malmö borta. Det är inte helt rätt. Så att det är väl inte den bästa tajmingen den matchen kommer med, men ja, då kanske inte supportrarna har världens största förväntningar heller på just en trepoängare. Det kändes ju lite som att de gick all in i år för trean och sen... Ja, precis. Som en krockkudde när förlusten kommer i Malmö. Ja, precis. Ja, det blir lite så. Okej, men ikväll då har vi IFK Göteborg, Degerfors, vi har Norrköping, Hammarby, Värnamo, BP och Varberg mot Malmö FF. Och du sa, Micke, du ska jobba på matchen ikväll då mellan IFK Norrköping och Hammarby. Två lag som har börjat lite upp och ner. Bayern har väl mest nedåtgående trend just nu, och Norrköping vet man inte riktigt var de står någonstans. Vad tror du om matchen? Känns ganska öppen, eller vad tänker du, Micke? Nej, men helt öppen match såklart. Det blir väldigt intressant att se. Det är klart att nu var det ju en klar förlust för Hammarby mot Malmö, men det är klart att den hade kunnat bli mycket värre. Jag menar, 4-2 var ju i alla fall ett resultat som är förlorade med 2-0 bort mot Malmö, kan man kanske leva med, men det är klart, det var ju inte allt för långt bort att det skulle kunna bli en riktig överkörning resultatmässigt. Så att jag tror att Hammarbys försvarsspel, eget straffområde, är inte vasst för tillfället, och det är klart att de måste ju, det pratar ju coach om att de måste hamna mycket mer på bollen, så att det liksom helt enkelt man inte blir lika liksom exponerad defensivt sett, och det blir intressant att se så också hur Norrköping approach den här matchen. Det är klart att ta dem det där kommandot likt de gjorde i matchen mot AIK exempelvis, där de gör en kanonmatch. Jag tror att det är en helt jämn match, men det är lite före Norrköping. Mm. Är du överraskad över Hammarbys start den här säsongen? Alltså, tittar man på vilka lag de har mött, så är det så att de har slagit Degerfors och Varberg på hemmaplan, och Hammarby har knäckt koden på Tele2. Den är såklart över flera år. Sen har man ju haft tuffa lag på bortaplan. Man har mött BK Häcken, AIK, Malmö FF. Det är klart att liksom att
det är klart att jag kanske hade någon vinst på de tre, i alla fall något kryss där så. Men det är ju just den här matchen mot Norrköping som är ett bra lag såklart. Vi kanske inte förväntas vara de här topp. Det är klart att så här match bör man ju vinna då. Och definitivt inte förlora. Och för det är klart att ska man vara med i topppositionen så har man ju... Det finns alltid en liksom en... Alltså man kan inte ha... Jag tror att man kan... Man kan inte förlora hur många matcher som helst mot eller mot lag som man ska vara framför sig liksom. Så att en sån här match bör man ju vinna då om man ska vara med i någon annan position. Jag tror Bayern vinner med 3-0 då. Jag tror de får en jävla islott. Tror du? Ja, jag tror att de kör över Norrköping då. Varför? Dels så tycker jag att Bayern är bra. De har mer att ge. Nu tycker jag att de och Norrköping är ett lag jag är lite ifrågande till deras försvarsspel och backlinje. Jag tror Bayern kan straffa dem hårt där. Och Bayern väntar ju på att deras offensiva spel ska komma igång. Och jag tror att de kan få träff i en sån här match mot Norrköping. Mm. Vad tror du om det, Micke? Nej, men alltså det vi vet att Hammarby har ju kvaliteter så att det blir, jag tror att inledningen på matchen blir väldigt central. Så att är det så att Norrköping däremot så får de träff på samma sätt som de gjorde mot dem mot AIK. Och de har, trots allt så har ju Norrköping också skickliga. Ja, så är det verkligen. Ja. Jag tror verkligen att alltså inledningen är viktig. Alltså Norrköping när de får medvind, då är de farliga. Ja. Men jag tror Cifuentes är bra på kväva sånt där. Eller var det i alla fall i fjol. I år har de släppt in lite väl många mål. Men kan de få ordning på det där och få till den offensiva strukturen, då tror jag att de kommer vinna den här matchen. Mm. Man tänker sig mycket mål, va? Ja, kanske. Du sa 3-0 i alla fall, så 3 mål blir det i alla fall. Men sen så ska Malmö bes till Varberg, Micke, och ja, det är... De är ju... Helt ostoppbara just nu, känns det som, Malmö. Tror du att Varberg på något sätt kan sätta stopp för någon Malmö framfart här? Alltså det är, alltså Varberg liksom har ju en tendens att kunna göra bra resultat mot såna här lag, och det är klart att det hela den här underdog-grejen och allt det där såklart, men alltså jag var på plats senast när Malmö spelade, då såg det jävligt vass ut alltså, det måste jag säga. Över 90 minuter så skulle jag bli förvånad att om inte de liksom lyckas någonstans att skölja över dem trots allt. Men någon gång kommer ju också något sämre insats. Jag vet att de kämpade lite grann i början där och hade inte något jättebra spel med sig. De var nära att förlora mot Bromma Pojken och så vidare. Men nu när de har fått det här flowet och så pass många bra spelare och när de liksom kan sätta in också topp högklassiga spelare som är, kommer säkert kommer vara om de har någon skada så har de högklassig bänk, så blir de ju spelarna extra sugna på att visa upp sig. Så att jag tror trots allt på en ganska stabil Malmö-seger faktiskt. Mm. Vad tror du? Ja, nej, men jag tror det. Jag tror att de tycker att de är så starka i år och de behöver inte vara extremt bra för att vinna matcher. De har en hög lägsta nivå, det tror jag räcker mot Varberg. Ja, de har ju hittat olika sätt att vinna. Ja, men det där inledningsvis. Ja. Nu känns det som att de har hittat samma sätt att vinna. Väldigt mycket mer övertygande sätt. Men din gamla klubb då, Micke, IFK Göteborg, tar emot Degerfors. Degerfors som kommer från en seger mot Djurgården på hemmaplan. Vad tänker du? Kommer Blåvitts första tre poängare här på Gamla Ullevi? Det tror jag. Mm. Det tror jag. Det känns som att det är... Nu har de jobbat ihop den träningsegen, så skulle göras också, men det tror jag faktiskt att de vinner. Ja. Alltså från andra halvlek mot Djurgården framåt så har det faktiskt sett rätt bra ut. Mm. Eller? Alltså det är... Norrköping-matchen var ju absolut ett fall framåt. Såklart, sen ska man ju vinna fotbollsmatcher också. Det är klart att man måste ju knäcka den koden nu. Så att nu var det länge sedan de vann en träningsmatch. Och då den känslan som oss, och då idag är såklart ett jätteläge. Ja, ja.
Men upplever du spelmässigt någon skillnad då, alltså senaste som Fabbe sa, från andra halvleken mot Djurgården och framåt? Alltså, jag menar att man, det är inte så att det är väl egentligen ingen match här som alltså, man har liksom blivit totalt överkörda på så sätt, och det har inte varit några, liksom, några liksom, stora siffror heller på det sättet så att nej, men det var väl det känns väl som att Sebastian Olsson ser vass ut, så måste man ju liksom komma in bakom dem, och där blir ju Gustav Norlin viktig, och såklart att så behöver ju Marcus Berg såklart komma igång för laget och för hans egen skull att göra mål liksom så, men det är klart att de som sagt, de behöver liksom, de behöver ibland så behöver man bara vinna för att komma igång, och jag tror att det Blåvitt är i sånt läge nu, och sen så liksom, kan man vinna den här matchen, så får man Bromma på kan borta, och sen vips kan det vara 6 poäng på en vecka, och på något sätt då liksom, då har man fått det värsta bakom, så är det. Ja. Kommer du bli, alltså nu i expertrollen, som att varje gång man pratar om IFK Göteborg så nämner man ju, ja, men din gamla klubb. Kommer du, hur långt in på säsongen kommer du börja känna att du är trött på den referensen? Alltså, jag har trött på mycket, gubbar. Kan du ge topp 3 vad du är mest trött på då? Vad sa du? Topp 3 vad du är mest trött på. Då kan jag säga, då är inte den grejen mellan topp 3 kanske. Men då finns det värre saker. Vi kan ta det vid alla tillfällen. Vi kan ta det vid cappuccino. Ja, vi tar det vid cappuccino. Det var trevligt. Mickes topp 3 för det mest trött på i livet. Ja, det kan jag säga. Så den är spännande kan jag säga. Det kanske vi bör lägga ut en lista på Instagram här, ja. Mickes Stares topp. Det vore kul. Du får skicka den sen, Micke. Men ur ett Degerfors perspektiv bara, du tror inte att de kan störa Blåvitt här? Jo, alltså det är ju fotboll är bollen är rund och allt det där och så men det är klart att det är inte bara det finns inte något lag som man hur många ligor i världen där man definitivt kan bocka av en 3 poäng på förhand, så det är klart att grejen ska ju göra, så uppenbarligen så stod det för Djurgård, så det är klart att men jag tror över med den kraften som den blåvita publiken kan ge laget nu och sådana saker, så tror jag att blåvitt blev ett svår stoppare. Sen är det klart att sen så liksom är det ju liksom uppenbarligen så gjorde man en ganska bra laginsats, som släpper in ett väldigt enkelt mål, och det är klart att första mål så har ju såklart en jättestor betydelse, så klart kan man göra 1-0 och så istället för att släppa in det där och bli ängstlig så gör jag 2-an. Alltså man behöver ibland så behöver man också lite flyt för att liksom att studsa vidare till nästa nivå liksom, så det är vi behöver en enkel resa nu liksom. En match som kan få lite håll till flyt och kunna göra 2-0, leda med 2-0 och spela lite grann på resultatet, och det andra laget kan behöva blotta sig och så. Ja, de behöver något sånt också. Sista matchen, kanske inte den hetaste på förhand, IFK Värnamo och Brommapojkarna, men en kort kommentar där om Micke, för BP har ju faktiskt 2 raka segrar nu och en fin form. Det är första matchen som IFK Värnamo får spela på Finnvedsvallen. Vad tror du om den här matchen? Jag tror att Värnamo vinner den matchen. Jag tycker Värnamo ser så bra ut, och även på naturgräs. Jag tror att nu vann ju visserligen Brommapojkarna på naturgräs mot Börjasvall mot HBK, men jag var väl också hemma en kort över en större del av matchen. Jag tror att Värnamo vinner den. Jag tycker faktiskt att Värnamo ser väldigt bra ut trots allt. Så att jag tror att det blir Värnamo seger eller möjligtvis kryss. Ja, spännande blir det i alla fall. Men Micke, bara kort så här, känner du, har du blivit varm i kläderna nu i expertrollen? Vad tycker du om att jobba med TV? Alltså först och främst så tycker jag att det är väldigt kul jag tycker att det är väldigt kompetenta och bra medarbetare och kollegor, och man blir del av ett nytt sammanhang, så det tycker jag är annorlunda på det sättet, och följa fotbollen på ett lite annorlunda perspektiv än man gör som tränare. Sen så är jag ju alltid som tränare i mitt huvud och sådana saker, och jag har varit det liksom mer eller mindre hela mitt liv, så att den finns fortfarande kvar liksom, men just nu så är jag väldigt bekväm av att vara i den här kontexten och trivs jättebra på alla sätt, och för att, som sagt, jag tycker det är väldigt kul, så det är
kul är ju ingen ingenting att underskatta. Det är en viktig sak att man tycker att taktning är roligt. Mm. Ja, verkligen. Jag menar, din kollega Alexander Axén, han gick ju från tränarjobbet och sen dess, till tv-jobbet och sen dess har han ju stannat där. För det verkar som att han tycker att det är, som du säger, just väldigt, väldigt roligt. Ja, men det är klart att det är så. Man får ju följa fotboll på nära håll. Och jag kan säga så här, jag ser ju ser fotboll på ett annat sätt. Och så att jag ser bra också. Men dels så att jag fotboll ska kan delge mina uppfattningar och min syn på det hela. Men också missfrukta. Nu har det bara varit 4 år på det här och lär mig varje dag. Och fick liksom så bra som möjligt, såklart. Man måste börja där. Ja. Jo, men innan vi släpper det, Micke, vi har lite musiktema här. Vilken skulle du säga är den ultimata låten att ladda upp med inför en match / en sändning? Oj! Festen har börjat med Thomas Ledin. Festen har börjat med Thomas Ledin. Och fan vad snabbt svar! Ja, verkligen. Varför väljer du den? Varför? För att jag hörde att ni pratade om det. Jag tänkte att jag kommer att ställa frågan till mig. Så jag kände att nu jävlar ska jag komma. Okej. Okay. Jag gillar det. Bra, vi går ut på den här låten i dagens fotbollsmål. Ja, vi skiter i Ståls låt. Ja, det gör vi. Kartellen får lämna. Ingen av mig har någon aning om den låten. Jag har hört den 2 gånger. Men jag känner att det är det. Ni kan väl dra på den sen då i högtalaren. Det ska vi göra. Ja, Micke, tack för allt snack här i fotbollsmorgon. Och kör hårt ikväll då på matchen. Bra, hej, hej. Ja, mäktigt. Ja, det var ett snabbt svar. Ja, fan. Ja. Svar på tal, det gillar man. Ja, man skulle vilja gräva ut det där. Vad han gillar. Tre saker han stör sig på. Ja. Spontant, vad tror du det skulle kunna vara? Nej, men alltså väldigt så här, jag tror mycket små problem liksom. Mm. Låsningar. Låsningar gillar man ju. Min är ju till exempel de här jävla farthindren i bilvägen. Okay. Att hålla på. Alltså i stan, om du körde på Sverige. Nej, men det är mer alltså generellt ute, du vet att de inte fixar aldrig några hål, men farthinder det ska upp överallt. Vadå? Men hål överallt. Alltså det är hål i vägarna. Hål är konstigt överallt. Ja. Mm. Det är en sån infrastruktur. Men det är lugnt. Det låter man bara ligga. Är det Vägverket eller som håller på med de där? Ja. Går igång nu. Alltså. Upp det. Oväntad, ingen bättre av. Ja. Oväntad upphetsning. Alltså du angående gupp. Jo, men du räcker överallt. Alltså, jag har inget emot gruppen, men fokusera först på hålen. Okay. Jag köper hålen. Ja, det är konstigt. Vet du vad en spaning är? Varför han har låst sig på det här? För Fabbe bilade ju själv ner till Degerfors i helgen. Det känns som att du åkte på några guppar. Nej, men där var det motorvägen. Då är det, där okay. Det är mer på liksom små vägar. Mm. Har ni någon sån där som ni... Nej, jag sitter ju och tänker när du... Nämnde någonting, jag vet inte. Något som du stör på i vardagen. Man vill inte öppna en Pandoras ask. Det finns ju ingenting gott med att öppna den sidan av sig själv. Men mycket större känns som att man hatar självscanning-grejen på ICA. Varför ska jag... Varje gång är den röd. Ja, exakt. Nu är det så här igen. Jag har betalt för er. När jag pratade med dig i telefon när jag var på... Skulle du köpa handla mat? Jag tillkallar personalen 3 gånger. Ja, de har skaffat det. Jag handlar mat också nu. Jag älskar ju snabbkassor och så. Men varje gång så har det blivit så att jag ska göra en sån här kontroll. Att jag inte har fuskat. Och då blir det ju en väldigt långsam kassa. Det är en stor grej. Ja. Sen kan man gilla småsnacket med de som jobbar där. Så kan man sakna. Det är mysigt ju. Vad ska du på i vardagen? Alltså jag kommer inte på någonting bra, men jag stör mig nog på ganska mycket saker. Men jag har fan inget, jag har ingen mycket större svar. Så, jag det är ju mycket lista här. Vi vill ha. Verkligen. Cyklister! Ja, Otto skriker cyklister. Det roliga är att jag som cyklar mycket förstår att jag får mycket hat där ute på gatorna när jag cyklar. För att folk stör sig på cyklister generellt. Men jag som cyklist stör mig på folk som går. För det är extremt ofta som man cyklar på gatan och det bara, för det kan vara en mindre gata, inte liksom så här, och då tror folk att man bara kan valla ut, för de hör inte bilen. För jag är mycket mer ljudlös när jag kommer rullandes och bara går ut och inte kollar. Så sugen på att bara ramma in och så får sig en liten
Känner igen mig från elmoppe-problemet. Ja. Samma problem. Jag brukar ofta åka väldigt nära då, bara för att skrämma dem. Ett bra knep är att jag tog bromsar, alltså fast jag inte behöver. Men oj, liksom, så blir det jobbigt för alla. Det är så att, pröva det. Det är väldigt bra sätt. Jobbigt för alla, men det blir inte så jobbigt för dig. Nej, men jag låtsas det jobbigt. Jag sitter och tittar där, de är såhär, åh, vilken tur. Liksom. Man bara, jag vet inte hur. Liksom. Så kan det vara. Så kan det vara. Nej, sagt, vi ska inte öppna den dörren. Ingen var bättre att höra om mörkret. Nej, det kanske inte roligt att gå ut på gnäll. Nej. Nej. Jo, det är kul. Ja. Vi ska slå ett slag för Dobb TV också innan vi avslutar. Programmet rullar ju på. Dobb.tv skriver ni in så hittar ni till våran tjänst där vi har massa olika program som handlar om fotboll på olika sätt. Till exempel Fantasy TV då, där jag är med tillsammans med Jesper Hoffman och Tobias Wimnell. Då pratar vi om Fantasy Premier League. Och sen så varje torsdag så brukar vi köra ett allsvenskan fantasyprogram här i fotbollsmorgon också. Det är visserligen inte på Dobb TV, men det gjorde vi ju igår, så det blir inget program idag, så kan jag säga det också. Men Quizaleta, fotbollsquizprogram, har vi också på Dobb TV. Så skaffa en prenumeration på Dobb TV. Det finns mycket fint att... Ni spelade väl in någon typ av pilot häromdagen? Oja. I... tisdags. Mm, så det närmar sig. Testade lite olika nya segment. Vi har ju fått in David då som ny redaktör och han är väldigt kreativ och många roliga nya nya moment i Quizaleta, så att jag tror det kan bli en jättebra säsong. Och du ska vara med och tävla. Ja, det är bara frågan om vem man ska vara med. Det är inte klart. Nej. Har du, är problemet att du är picky eller är det ingen som vill tävla med dig? Nej, men det är framförallt den jag vill tävla med är tveksam. No. Och så har jag fått frågan av en annan. Så det är... får se där lite om vi på eller om vi släpper som högstadiet all over igen. Ja, verkligen. Ja. Grupparbete och allt. Så känns det. Hur, Viktor, skulle du summera fotbollsmorgon 4 maj 2023? Bra, tycker jag. Jag är inte heller lika vass på den svenska fotbollen, så jag skulle, alltså det är väldigt härligt att bara sitta och lyssna typ till Star och sådär. Man lär ju sig väldigt mycket. Man blir nästan som en tittare. Alltså, det tror jag kanske är bra. Sen kanske det inte är så bra för att man sitter i studion och ska prata, men ja, blandat. Man vill ju höra på mycket liksom, ja, tankar. Exakt. Men det blir ju sådär, man, för det är ju många matcher, spelat fyra igår, spelat fyra ikväll, så man vill ju liksom täcka alla och hinna prata om alla, men då blir det ju lite rappt sådär. Man skulle ju också kunna ha valt en match och stannat i en halvtimme och kunna gått lite mer på djupet. Ja, men det är ju svåra är ju när vi spelar så tidigt att man knappt hinner se någon match i efterhand. Alltså är det för att få... Jo, men... Det vill man göra, eller? Du vill ju ändå komma uppdaterad när du ska spela in, oavsett om det är Allsvenskan Premier League, att du vill se matcherna. Så att du har... Tycker du om veckomgång generellt? Ja, jag älskar det. Ja, det gör man ju. Men då kanske borde säga tisdag... Nej, nej, det går inte. Nej, det går inte heller. Ja, ja, bra det. Vi ska sluta nu. Stort tack till alla som har tittat och lyssnat på Fotbollsmorgon idag, torsdag. Vi är tillbaka imorgon igen. Då sitter Jesper Hoffman här tillsammans med Robin Berglund och Fabian Ahlstrand. Eller hur? Tydligen. Har du några tips? Imorgon? Ja. Ja, det är, vi håller på in i skissen. Härliga skissen. Bra. Ja, nej, bra. Jag känner att det är svårt att avsluta. Ja, verkligen. Jag ställa fråga. Jag måste han spelar, ja, ingen boll idag. Ditt fredagstips kommer imorgon. Så att se till att titta. Du skissar på det just nu. Du har ingen aning vad du ska göra, märker man. Men någonting kommer. Och det kommer komma imorgon. Fotbollsmorgon fredag 07.00. Tack för idag. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset. En lördagsklassiker sedan 1934. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris. Boom, boom, boom.